Hej och hjärtligt välkomna till Gatuslang avsnitt nummer 83 med rapparen Prop Dylan. Först vill jag bara i vanlig ordning säga tack till Cali Roots och påminna er om att ni ska följa mig på sociala medier som Instagram, Facebook och Twitter, där under namnet Gatuslang. Prop Dylan kanske inte är känd av alla här, men är känd utomlands utanför de svenska gränserna till stor del och har också varit en viktig del av svensk hiphop i över ett decennie. Första gången jag såg Prop Dylan var på Pustervik i Göteborg någon gång kring 2004 eller något i den här stilen, då han var förband med sin grupp Raging Goblins till den kanadensiska hiphopgruppen Swollen Members. Och i anslutning till det så släppte jag också en netplay med Raging Goblins på en sida jag var chefredaktör på vid den tidpunkten, som heter svenskunderjord.com. Så med det sagt, nu är det dags att sätta Dalarna och Borlänge på kartan med Gatuslang avsnitt nummer 83 med Prop Dylan. Trevlig lyssning. Hej och hjärtligt välkommen till Gatuslang. Tack. Mäktigt att ha dig här. Kul att vara här. Men du som sitter framför mig då, vem är du? Ja, jag är Per Norén, 31 år ung, från Borlänge, Kvarnsveden. Idag sysslar jag med musik på heltid och har gjort det senaste, 10 åren i alla fall. Tänker vi köra på med det. Och när du rappar då så kallar du det för Prop Dylan då? Yes, Prop Dylan. Om vi börjar då med personen Per Norén då. Vad är han för typ av person? Ja, jag vet inte. Tänkande person ska jag vilja säga. Ganska tystlåten tror jag. Och observerande och analytisk. Men om vi tar då rapparen Prop Dylan. Mm. Vad utmärker honom som MC och rappare? Ja, om jag får säga det själv så är det ju flow och tekniskt, i alla fall till en början var det att jag fokuserade på rhyme schemes och multisyllables och sådär. Jag tror att alla har gått igenom den fasen rent, i alla fall inom svensk hiphop sådär liksom, med wow och allting, det var battles på forum och sådär. Jag var inte så delaktig i det, men jag såg ju liksom hur folk gjorde och sådär, och att det var mycket fokus på det. Sen så har man väl utvecklat det och att det har blivit verktyg i att förmedla ett budskap och sådär. Jag tror ganska, i alla fall textmässigt, mångsidig sådär. Jag gör en platta, så jag vill göra konkreta saker. Jag vill göra skivor och nu har jag släppt 3 album och alla har ju liksom olika teman på olika låtar liksom sådär. Men det är ändå samma sorts rappkaraktär på de 3 skivorna skulle du säga? Ja, det är det väl. Fast jag tycker inte det. Första var ju mer klassisk boom bap liksom. Andra vet jag inte vad det är liksom. Crossing the Bridge var något mellanting liksom sådär. Det jag inte visste riktigt vad jag skulle göra. Det är lite reggae-influencer och sådär. Och väldigt spretigt. Jag tror det är 15 låtar och jag tror att det är säkert i alla fall 13 olika producenter på den så. Men sen tredje albumet är ju mer, det är samlat, då är det 2 producenter. Men vad kan du berätta om namnet då, Prop Dylan? Ja, det börjar väl egentligen med Pro P, Professional Per liksom, sådär. Och sen så kom Professor P och så förkortade han det till Pro P och så, vad fan ska jag heta det? Professional Per, Proper kanske. Och lät så jävla dassigt liksom. Och sen så Borlänge är ju en popstad liksom sådär, så att hiphop var väl inte riktigt det man skulle göra, och det var ganska töntigt att hålla på med hiphop och det var få som höll på med hiphop. Det var mycket indiepoppare liksom, indiepop och rock och sådär, och de bara men fan, hiphop är så jävla töntigt liksom, och varje gång man försökte göra någonting så fick man fingret, eller liksom vad fan, börja spela gitarr istället, du är så jävla musikalisk liksom, gör någonting vettigt istället för att rappa.
Och många lyssnade på Bob Dylan. Så jag tänkte så här, fan alltså, jag måste göra någonting tillbaks liksom. Så då tänkte jag Prop Dylan istället liksom. Så, men det är ingen hyllning till Bob Dylan, utan det är snarare liksom att du spottar på honom lite, eller? Nej, alltså jag tycker ju Bob Dylan är ju bra, men det är ingen som jag har lyssnat på. Det var jättekul, för jag fick förfrågan om att vara med i en intervju angående Bob Dylan i DN. Och då skulle jag liksom sitta och prata om hiphop, hur Bob Dylan egentligen var rappare liksom. Att han hade det samma poetiska ådra som många rappare har, som Nas och sådär. Men jag har ju ingen som helst koppling till Bob Dylan. Men där har vi lite om Per Norén och Prop Dylan då. Mm. Jag tänker att vi i vanlig ordning börjar på födelsedatumet där då. Mm. 30 maj yes. 1983. Yes. Var befann du dig då någonstans? Eller hur såg ditt liv ut då? Ja, först var det ju mammas mage. Och sen så blev jag född på Falu lasarett då. Och sen, mina föräldrar bodde i Kvarnsveden då. På Talmogatan. Ganska, ja, vad säger man, idylliskt liksom, normal Svensson. Så där, farsan jobbar på SJ och morsan jobbar på patologen i Falun då. Hade en syster, en hel syster och fyra andra halvsyskon före mig då. Så jag, vad säger man, ja, sladdbarn kanske. Min farsa var väldigt förtidigt av sig. Ja, men ni bodde alla sex tillsammans eller fyra personer var ni i liksom? Ja, precis. Ja, fyra personer då, så när jag kom till världen. Hur känns det och när man är från egentligen, för det är alla som är från Borlänge är ju egentligen födda i Falun. Svider det lite eller? Ja, kanske. nej, alltså jag vet inte. Det har ju varit mycket snack om det här Falun Borlänge så där, och att vi Borlänge är bruksfolk och i Falun är man akademiker då, så. Men det där kände man kanske av lite mer när man var i, ja, vad säger man, i tonåren så där, men det är väl ingenting nu så där, men det är ingenting jag tänker på att jag är född i Falun liksom. Nej. Men hur var det då att växa upp i en bruksort som Borlänge där på 80-talet? Jo, men det var helt okej liksom. Det var ju inga problem så, utan det var ganska idylliskt liksom. Det var goda glada 80-talet så. Mycket sport var det i alla fall när jag kom upp i runt 7-8, så höll på med fotboll och hockey och innebandy så där, så att det var mycket fokus på det och väldigt, väldigt lite musik förutom gitarr och blockflöjt tror jag, någon sån där grej, men det var, hade väl ingen intresse i det egentligen. Så var framförallt sport då före musik då? Ja, precis, spelade i Kvarnsvedens IK och HC Nobel i, jag spelade hockey då. Ja, nej, det var mycket sport var det. Men då, det här området Kvarnsveden då, där du växer upp, hur skulle du beskriva det området? Ja, det är alltså ett bruksområde. Vi har ju Kvarnsvedens pappersbruk där, så att det vad säger man, många som kommer från Kvarnsveden föds där och stannar där liksom, och jobbar på KP och sådär. Min farsa jobbar på KP när man var yngre då. Men ja, jag vet inte, jag åkte bussen förbi det. Jag kände alltid liksom så här ångest när jag såg det där gråa byggnaden med bolmande rök som kom ur det liksom. Och jag tyckte att det var pest och pina att se det liksom. Vilken byggnad var det som var den här gråa? KP, Kvarnsvedens pappersbruk. Ja, det är också grå. Annars är ju Svenskt Stål, den är lite mer blånyanserad den byggnaden. Ja, SSAB, precis. Så vi har ju två stora fabriker liksom. En är ju plåt och stål och det andra är ju papper och så. Men just Kvarnsveden är väl inte så nyanserat liksom, men det är väl mycket har motionscentral där liksom, så, och ett IP idrottsplats då, så att det är mycket sport där och mycket papper. Mm. Men om man då ändå liksom ska gå in på musiken där då, som började kanske växa där någonstans för dig i Kvarnsveden. Ja. Fick du någon musik hemifrån från dina föräldrar? Nej, det vill jag inte säga. Alltså, det var, visst, morsan hade bott i Kanada i flera år. Så hon hade köpt sig Carole King-plattor och sånt där. Och lite diverse... Ja, vad säger jag? Det bor nog där på 70-talet, tror jag. Så det var mycket så här standardmusik. Alltså Carole King och sånt som man köpte på den tiden, helt enkelt. Om man inte grävde efter... Ja, obskyra prylar liksom. Men det spelades inte så mycket musik i hemmet förrän min syster blev, vad kunde hon varit då? 15-16. Hon spelade mycket Queen och Madonna och sånt där. Ganska, Hur mycket äldre är din syster? Fyra år. Fyra år äldre, så.
Nej, men jag vet inte. Det är, men vi har ju musik i släkten. Liksom. Det är ju, jag har ju kusiner som spelar rockband och sådär. Så därifrån kom ju min alltså, ja, musikaliska upplevelse egentligen. Liksom, att det var därifrån musiken kom då, mer eller mindre. Kommer du ihåg vad som var det liksom din första passion när det gäller musik? Ja, det är svårt alltså. Men jag tror att det måste vara när jag började åka skateboard. Så att det var skatepunk, liksom, Satanic Surfers. Så det är hårda liksom. Men jag kan inte säga att jag hade någon passion för det. Man lyssnade på det för att man skulle göra det. Liksom. Man var skater, man skulle lyssna på Millencolin och Refused och de här banden. Så att, men det var ingenting, jag tyckte inte att det var så här, shit vad det här är bra. Liksom. Det är någonting jag vill lyssna på. Vi köpte inga skivor utan det var mer att man lyssnade på skivor hemma hos polare och sådär. Jag vet inte. Det kanske är Queen då, alltså från syrran. Liksom, så där. Hon spelar jävligt högt och lågt. Så där. Det var en gång, jag kommer ihåg en gång när jag blev så jävla trött på att höra samma låt. Så att jag tog hela hennes vinylsamling och var på väg att kasta ut genom fönsterrutan från andra våningen. Och farsan tog tag i mig liksom, och rökte tillbaka med. Så att det var på årsmån att de gick sönder. Liksom. Jag har nog inget sånt där. Kan liksom sätta fingret på ett band eller sådär. Liksom första gången jag verkligen hade en epiphany på hel musik. Men du hade ingen uppenbarelse kring hiphopen då? Eller kommer du ihåg när du stötte på hiphopen första gången? Ja, det är lite oklart. Jag och min kusin snackade om det igår. Men jag, som jag kommer ihåg det, så var det min kusin då, en äldre kusin, två år äldre, som spelade. I och med att vi bodde grannar då, så att jag var där mycket. Deras musikaliska bakgrund är ju liksom Beatles och John Lennon och sånt där. Och jag tyckte inte att det heller var någonting liksom sådär att det här är skitbra. Utan. Men han kom hem med en platta och det var 36 Chambers med Wu-Tang. Och det tyckte jag var så jävla fett. Alltså, var det här en från Mando Diao då? Eller? Ja, precis. Gustav då. Men det här är ju min vision utav det. Min kusin säger att det var tvärtom, att det var han... Hans lillebror då, Kalle, som kom hem med den plattan. Så lite oklart där. Men... Så någon av bröderna där... Ja, precis. Kommer den här skivan då, Enter exakt. 36 Chambers? Precis. Poppar upp några minnen när du ser när du håller den här skivan? Ja, absolut. De hade ett rum där de hade massa musik i. Liksom sådär. Och just när den här låg framme och den var på, det var liksom, jag vet inte, det var så, det är anonymt där. Man hade ju ingen aning om hur de såg ut, i alla fall på framsidan. Så. Och just musiken var så, just det här aggressiva och kanske var lite sådär påminnande om skatepunken på ett sätt, men ändå inte, men med att det var, jag vet inte, mer monotont liksom, att just det här med loopsen och att det var rappen som fick mig att verkligen få upp ögonen för. Men var det då troligtvis då när den var ny, den här skivan, Wu-Tang-plattan? Det tror jag inte. Vad kan det här varit? 96 kanske, tror jag. Någonstans. 96. Så då är du nästan inne i tonåren då. Ja, ska börja sjunde klass kanske. Ja, exakt. Jo, men det stämmer bra det. Precis. Och då började du masterskolan, eller? Ja, exakt. Det gör jag. Började där då. Och egentligen skulle jag gått på Forsa Klackskolan då. I och med att det hörde till mitt distrikt. Men mina föräldrar valde att jag skulle gå på masterskolan istället. Ja, alltså jag gick ju fotbollsklass liksom, vilket jag absolut inte ville själv. Så det var ju hård träning hela tiden och det var en ganska strulig skola var det. Och det hade hänt mycket. Jag vet att niorna som hade gått ut när jag började sjuan, de hade var mycket slagsmål jämt liksom. Det var baseballträn och det var knivslagsmål liksom. Så det var en problemskola. Alltså den här skolan du började var det? Masterskolan, precis. Ja, det var en problemskola. Och sådär. Så det var lite tumultartat var det. Att komma in så då. Så att första dagen var det en i nian som tog strypgrepp om mig. Liksom, så jag tappade andan och svimma på basketplanen där ute. Shit. Ja, för det var ju liksom, Borlänge var ju känt under den där perioden, kanske sent 80, mitt fram till egentligen hela 90-talet va, som ganska, ja. Det var ganska stökigt i Borlänge, några som liksom gick bort. Ja, precis, jo, så var det. Det var, många.
Det var lite kriminella gäng och sådär som härjade i Borlänge. Ja, precis. Ja, det var ingen från familjen som gjorde det där, utan det var mer ett rötägg bara sådär. Men nej, det var på den tiden jag hade ett äldre syskon som figurerade i just de här kretsarna. Så att just på den tiden så var det ganska tumultartat hemma liksom sådär. Och, nej, men det var, för mig så var det en ganska tuff period liksom, som, ja, vad säger man, på väg in i tonåren och sådär. Och ja, nej, men det var, och sen komma till den här skolan som var, ja, det hände mycket liksom. Det var nästan, ja, slagsmål varje dag liksom på rasterna och sådär. Sen började en rektor där som kunde karate, och då blev det lite, styrde upp det där lite bättre. Ja, det behövs en rektor, ja, som kan karate alltså. Absolut, nej, men han var väldigt auktoritär, så att han, folk hade respekt för honom och sådär, men det, ja, det var väl ingen trygghet när, så liksom, men i alla fall då, kunde hiphopen på något sätt hjälpa dig då? Jag kan tänka mig att man fick liksom en del aggressioner och sådär. Ja, jo, nej, det hade väl aldrig fått något sånt där redskap liksom att reda ut känslor, alltså det man kände liksom. Och det är väl kanske just det här bruksmentaliteten, just det här att gå till jobbet, klaga inte, ja, lev på liksom, tuta och kör. Och det där kom väl liksom då, och hiphopen knöt kontakter också, för att många spelar ju hiphop där på rasterna och sådär, och i sina walkmans och kassettbandspelare. Så att det var ju ändå ett språk som fick en liksom att connecta med många sådär. Så nej, men det hjälpte mig absolut, helt klart. Med tanke på den andra skivan du har valt här idag. Ja. Så kan man anta att Method Man är din favorit i Wu-Tang? Definitivt. Det är så? Ja. Vad kommer det sig? Alltså det är ju hans flow liksom. Han är on point i allting, och nu är jag ganska repetitiv. Liksom repetera allting han har sagt. Mycket game och fame och pain liksom. Men på den tiden tyckte jag att han var liksom unfuckwittable. Mm. Vad var det för skiva du fick i handen här nu? Method Man, TKL 2000, Judgment Day. Precis, och den har ju 28 spår den plattan. Ja, det är fint. Ska vi ta och lyssna på någonting? Har du någon låt du skulle vilja höra? All the real live motherfucking niggas step up front. Right here, it's going down. What love to Long Island, hip stay in my heart, baby. Shall and what? Come on, come on, come on. Dangerous ground, 3 pound 7 spin around for my brethren. The clouds come down, war and peace. I take it to the street, land sharp on my lawn. Chop the thumbs off a thief and curse his firstborn. Is this thing on? Send them to the children of the corn. We the people, see niggas through the eye of the needle. My lethal injection, destroy evil. Hot nickel, private eye, one pistol aiming at your brain tissue. Do or die, set the spine to the fly. Goodness, one be tasty like mama apple pie. Goodness, Johnny Lace me on the job like Dick Tracy. Get the cure for that ill shit like Ben Casey. MD, symbolic in the kind of shocking. Like a finger in the light socket. Här hörde vi alltså Method Man då med Dangerous Ground. Riktigt jävla banger-bitar. Mm. True Master som pratat den. Ja, det låter ju väldigt rissa faktiskt. Ja, men det är väl kanske nog, jag vet inte. Går hans fotspår, antar jag. Eller så han blivit sannad av rissa. Jag vet inte. Men Method Man, har han varit någon favorit liksom i den hiphop-lyssnande? Ja, rent flowmässigt. Alltså jag stod ju och lyssnade på det här i vardagsrummet liksom, och försökte rappa med. Jag tror inte jag satt något rim rätt sådär. Det var svårt att memorera texter. Men jag tror liksom bara för att öva in ett flow. Sådär, och kom ihåg att vara på någon sån här skolresa till Stockholm. Jag hade den här plattan i hörlurarna, och så satt jag och rappade liksom, högt. Och så var det någon tjej som sa, jäkla fan, du borde fan bli rappare alltså. Det låter jäkligt bra liksom. Så jag bara, shit, ja fan, jag ska nog bli det alltså. Och hur gammal var du då, sa du? Vad kan ha varit då? 13, det var nog på Maserskolan tror jag. Om det var den här, 15 måste du ha. Ja, men du kanske var i, du måste ha gått i 9 när den här kom. Ja, just det. Ja, det kanske inte var den här plattan då. Ja, jag är lite osäker. Ja, i alla fall så satt jag och rappade med liksom. Och jag vet i alla fall att när hon sa det här liksom, så kände jag verkligen att nej, men det är kanske någonting som man ska satsa på liksom. Men den tredje skivan du har valt, ja, det är ju något helt annat jämfört med de här Wu-Tang-grejerna. Ja, precis. Westside Connection. Ja, den valde jag för att det finns väl lite att prata om just den liksom, att när jag och mina kusiner bestämde oss för att de hade ju gått i teaterskola och sådär, och tyckte väl att det var liksom kul att göra lite olika grejer liksom, rent, vad ska man säga,
ja men göra någonting kreativt sådär. Och jag tyckte väl inte att det kanske var så fett. Och de lyssnade på Tupac och sådär. Och Snoop Dogg. Jag tyckte inte det var något bra liksom. Jag tyckte att det var för mesigt. Även fast Tupac kanske stenhård liksom. Men just beatsen och liksom songhooks och sånt där tyckte jag inte var så jäkla fett då. Men då hittade jag den här West Side Connection. Tyckte att det var liksom ett mellanting mellan... det var lite hårdare liksom, Ice Cube och sådär. Och jag fastnade för det. Och den, det var väl den skivan jag spelade mest tror jag. Så jag på rotation liksom. Ja, jag kom hem från skolan och sådär. Så. Har du någon speciell låt du kommer ihåg där? As the world keeps spinning like a frisbee, gangsters and girls make the world whirl. No hesitation, I can run a nation from incarceration. 30 years is what I'm facing, but give me 7 C's and 11 G's. I make enough cheese to bring Wall Street to its knees. Nigga, please, I got enough guns to fill the Empire State Building full of ones. Go to school is what you tell us. But niggas in school is scared of the good fellas. We got the yayo, you can just say no. But nobody makes a fucking move until I say so. That's how it is, that's how it's gonna be. Kids, when you grow up, who the fuck you wanna be? Like me, your black superhero. Ja, håller det här än 2014 då? Ja, det är helt okej alltså, det är ju det. Kanske ingenting jag lyssnar på idag sådär, men det är ju nostalgi, så är det ju. Ja, det är 18 år sedan ja. Den här plattan kom då. Western Connection bestod ju av Dubsy, Mac 10 och Ice Cube då. Ja, precis. Det var, jag vet inte, jag gillar det liksom och sådär. Och jag ska inte säga att jag smög med att lyssna. Det var ju väldigt känsligt liksom vad man lyssnade på. Antingen lyssnade på Biggie eller så lyssnade på Tupac. Och jag tyckte aldrig Tupac var någonting sådär. Utan jag lyssnade heller på West Side Connection. Sådär. Men fan, du pratade om att man kunde lyssna på Tupac eller Biggie här då. Då fanns det ändå en liten klick av människor här i Borlänge som lyssnade på hiphop då. Ja, definitivt. Så var det. Det var ju många som sprang runt i Long Beach-tröjor och West Side-tröjor och East Coast-tröjor. Sådär, så att, men det, jag tror inte det var många som förstod egentligen vad det symboliserade utan. Men det var väl lite, alltså hiphop kom väl någonstans där till Borlänge. Ja, jag vet inte. Det var vissa lyssnade väl kanske, jag tror inte det var så många som lyssnade på Biggie, utan det var mer folk som lyssnade på Tupac då. Men det var aldrig någonting som fastnade hos mig sådär. Var det kring den här tiden du började knyta lite liksom kontakter och bara hänga med folk som var hiphoppare och sådär eller? Nej, det vill jag inte påstå. Det här var under en ganska kort period. Vi som jag sa tidigare, så mina kusiner höll på med teater och hade mycket för sig liksom sådär, och med musik och sådär. Och de var ju väldigt musikaliska och kunde lira piano och sådär. Så det var väl lite beats och de ville att vi skulle skriva texter och sådär. Och då hade vi en grupp som hette Thug Brothers. Så där alltså. Men jag vet inte, jag tyckte inte att det var kul att stå i centrum och göra någonting där folk liksom tittade på mig. Mm. Så då. Och i den här gruppen då, Thug Brothers, så ja. Kallar du det för We Did The Late. Då. Ja, precis. Late men åtta då, som ja, man måste betona. Ja, precis. Nej, det, jag vet inte. Jag har väl svårt sådär med tider liksom, så att jag brukar aldrig komma utsatt tid då. Så att fick det bli We Did The Late, med referensen till att jag rökte weed mycket, vilket jag inte gjorde. Du hade aldrig rökt weed? Nej, inte då när jag var, ja det var fan var jag då, 13-14 år. Så nej, det hade jag inte. Men du var sen redan då i alla fall? Tänker du då med tiden? Och komma i tid. Ja, precis, exakt. Jag gillar inte att hålla tiden här liksom. Men då, ni hade någon liten liksom lekstuga där då, och lite ja. Hiphoppare. Var det någonting som ni spelade in på band eller någonting sånt där? Eller? Nej, det var det. Utan det var mest texter. Liksom. Vi skrev om lite olika grejer. Så där. Var mycket, vi anammade väl det vi lyssnade på helt enkelt. Och tog ord och sådär. Och mycket som inte, ja, jag vet inte, make sense at all. Liksom. Så, det var väl någon låt sådär tror jag. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Det kanske hette Thug Brothers for Life eller något sånt där. For Real kanske. Nej, jag vet men inte. Fyra då förmodligen. Definitivt. Ja, och det här var då alltså du och Carl Norén då från ja. Sugar Plum Fairies då. Precis. Som körde den här. Ja. Hur var han på micken då, eller på spotta raps tror du? Jo, men han var duktig. Han var väldigt
han ville verkligen, fast det kanske inte lät så bra, så ville han, var han den som ville mest. Så det är så, och skrev väl mest tror jag. Sen så var det hans lillebror Victor Norén som också spelar i Sugar Plum Fairy. Och sen en annan kusin som kom från Leksand som heter Emil Hedvall. Så det var vi då, och sen var Christian Gillund med lite sådär. Men sen så startade de Sugar Plum Fairy då, där någonstans. Och då, ska inte säga att jag tappade intresset för hiphop, men jag fortsatte lyssna på hiphop. Men det var väl liksom inte så att jag ville utöva det. Och jag fick ju förfrågan om jag ville vara med och spela bas i Sugar Plum Fairy. Och jag kände väl att indiepop var liksom inte min grej. Men där så fick jag väl lite liksom en break egentligen från hiphop. Även fast jag fortsatte att lyssna på det. Men det var inte så att jag klädde mig som en hiphoppare längre. Så där. Men om man tar Carl Norén, och han håller ju på lite med urbana musikstilar. Nu sitter han i någon studio. Ja, och pratar, delar studio med Mofucka. Ja, precis. Ja, från, det... från gamla D6AA då? Ja, exakt. De jobbar ju tillsammans i kök då. Så. Ja, det är ju Kalles studio. Nej, men han är väldigt musikalisk liksom. Det är de hela den familjen då. Så han kan ju göra egentligen vad som helst i stort sett. Och det han gör nu är ju riktigt, riktigt, riktigt bra. Det är lite åt trap-hållet, eller? Ja, det är det. Så ni kanske kommer göra någonting igen här då? Ta tillbaka Thug Brothers? Ja, det är... ja, vem vet. Vi får se. Mm. Men då i alla fall här, du lägger liksom hiphopen och göra det själv på is. Ja. Men samtidigt någonstans, du målar graffiti och sådär också, eller hur? Inte ja. Bara rappen. Ja, det var någonstans där ja, jag vet inte. Det kom väl in lite senare, men ja, något år senare sådär. Men det var ju på toynivå där liksom. Jag tror min första tag var UK, som var ett crew ifrån Borlänge, väldigt stora sådär. Och det var för att jag tänkte att om jag drar en UK-tag så är det ingen som kan spåra det tillbaks till mig. För då tror de att det är crewet som har gjort det. Men jag tänkte aldrig på att om jag hade åkt dit när jag drog UK, så hade jag åkt dit för allt det de har gjort. Nej, det är inte så smart. Nej, det var inte så jävla smart. Men nej, det var väl någon gång sådär som vi gjorde något ansikte på någon vägg. Och det var någon gubbe som kom på mig och han sopade på mig en smäll så där. Och då tappade jag intresse för det också liksom, tyckte att det var. Men du målade ibus också, eller? Ja, precis. Inga bus utan snus. Nej, precis. Det var mycket senare. Det var i gymnasiet var det. Några år senare där då. Och det är väl där egentligen som hiphop verkligen fick en revival för mig liksom, att så där, och komma till en skola där det, ja, vad kunde varit 1000 studenter då, så det fanns ju en helt annan blandning med folk helt enkelt, och det fanns ju hiphoppar där liksom. Och det var Haga gymnasiet då? Ja, precis. Men då var det liksom så här, jag hade liksom ingen sån där tanke på att rappa eller vara hiphoppar, utan jag lyssnade på hiphop, jag lyssnade på Wu-Tang och så där, och det här var ju precis när Sugar Plum liksom verkligen. Jag och min kusin har ju umgåtts, vi är lika gamla, så vi har umgåtts väldigt mycket sådär. Och han var ju poppare och jag var väl ingenting egentligen. Bara en vanlig snubbe liksom. Och sen så när vi började ettan där i gymnasiet, så träffade jag en snubbe som heter Jimmy Parantaina. Som är väldigt god vän till mig än idag. Och han var hiphoppare och sådär, men inte utövande alls. Och vi började snacka liksom och sådär, och började connecta och hade mycket, mycket gemensamt. På det personliga planet, och att vi lyssnade på hiphop, och han lyssnade på Nas och sådär, så att jag började lyssna på Nas lite, inte så att jag köpte någon platta, men lyssnade hemma hos honom då, och så han hade ju mycket hiphopkläder liksom. Han åkte ner till Stockholm och köpte prylar så där, på sneakers and stuff och butik sportif och sådana där prylar, så jag hängde väl med någon gång, så började köpa kläder liksom, och få feeling hem för det här. Och vi startade en grupp, och 17 heter vi då, Bleeding Foundation tror jag, eller Bleeding Facts, någonting sånt. Men han och gjorde ett framträdande där i första halvåret i första ring då. Och spelade live inför 900 pers, alltså hela skolan egentligen då. Själv gjorde han det då? Nej, vi gjorde det. Vi gjorde det tillsammans. Ja, precis. Och körde nog över, jag tror det var någon Infinite Mass instrumental och sådär. Och jag kickade en vers, och den kicken efter det var så här, shit alltså, det här är någonting jag ska göra. Och sen så fortsatte det. Vi skrev texter hela tiden, satt och skissade. Han målade graffiti och vi började skissa och måla lite tillsammans sådär. Och ja, det tog fart där. Det tog verkligen fart genom honom. Att han, jag träffade honom då. Så. Sen så...
blev det väl lite struligt för hans del. Så då. Och jag började väl söka mig till andra. Jag träffade en tjej från Säter. Började hänga i Säter liksom. Sådär. Och hon sa att det fanns en snubbe som hade en hiphopstudio liksom. Då hade jag aldrig varit i en, ja, vi, eller spelat in på en mic liksom. Alls. Och ja, men liksom så här, när jag skulle åka hem till henne så åkte jag en buss och då pekade hon så bara, ja, men där bor den här snubben liksom, han har en studio liksom, så där. Så bara, okej. Jag visste inte vad en studio var egentligen. Jag tror det var en mic liksom, och en dator. Men sen så fick jag kontakt med honom. Han heter Jakob Sjöberg, Il Tikpo, eller Poetic Ill som han heter på den tiden. Och jag åkte dit och spelade in en låt, min första liksom, inspelade låt, och han tyckte att den var skitfet. Så då blev det så att vi startade en grupp som heter Subliminal Phenomena och släppte en kassettdemo då, lite kort efter. Som han proddade då, eller? Ja, som han proddade, exakt. Och vi, där tog det ju liksom fart. Då var det ju hiphop jams liksom, spela med Fjärde Världen, Kalle Katt, Fattar Du, och runt i Dalarna liksom sådär, och hade några spelningar utanför Dalarna. Och det var en frodande kultur liksom. Det var hiphop jams och liksom, vi spelade med Mobbade Barn, Supersai. Vilka fan var det mer? Hette de då? Som Chords var med i. Chords and Sisters? Nej, det här var Dance South Ballers. Ja, precis. I Falun där på Valla. Så, där. Så att det var, kom mycket folk på den tiden. Och det här var kring 2000 då, eller? Ja, precis. Exakt. Ja, det var 2000. Precis. Så då var man inne i loopen liksom. Och då var det ju... Jag kommer ihåg, jag stod bredvid Freestyle. Det var när Loop Troop, vi var förband till Loop Troop, och stod bredvid Freestyle från Arsonist. Och så där, han snackade amerikanska. Jag kommer ihåg, så här, shit, det här är ju skitfett liksom. Rent fanmässigt liksom, bara stod bredvid en amerikansk rappare. Men kände man till de här svenska grupperna då, som kom på de här jamsen? Hade du hört dem? Var det... Du menar Mobbade Barn och... Ja, och liksom Fjärde Världen och liksom Loop Troop. Var det stora fan av dem liksom på den tiden? Eller? Ja, jag vet inte. Det var liksom... Just när jag kom till Säter så öppnades en helt ny... Liksom, jag hade ju lyssnat på Method Man och Wu-Tang. Liksom, så jag hade väl ingen större koll. Jag har liksom aldrig... Jag hade liksom inte internet på den tiden, så att jag satt vid en dator liksom och kollade liksom what's new. Utan det var mer så att det jag kom över, det lyssnade jag på. Och jag kom ju över bra grejer. Men det var väl genom den här Jakob Sjöberg och hans polare DJ Moppe Trim, som hade hur mycket vinyl som helst. Som man verkligen kunde... Det var ju som att gå in i liksom en, ja, inte vet jag, godisaffär som barn och få plocka hur mycket godis du vill liksom. När jag såg alla vinyler så var jag såhär, shit, jag måste lyssna på varenda en. Men då var det mycket Cage och Smuppelders och LP och sådana grejer. Lite mer underground från USA, så att började lyssna på det istället. Men man hade väl hört talas om Loop Troop och sådär, så att jag kände till dem, men jag hade inte lyssnat på dem. Det blev lite senare som jag lyssnade på, i alla fall Fjärde Världen var ett stort fan av. Men då nämner du ändå att det är liksom på G lite olika grejer i Dalarna här då liksom. Ja. Hiphopen är lite levande. Finns Dalakamp på den här tiden? Ja, det finns det. Jag är för ung för att komma in dit på Dalakamp då. Eller The Cypher hette det. Och det var ju 18-årsgräns då. Så när jag gick i första ring så såg man bara de här planscherna liksom. Och det var Fattar och Loop Troop och liksom, open mics och sådana där prylar liksom, så jag visste inte ens vad open mic var liksom. Men när jag fick höra om vad det var för någonting, så var jag, shit fan, jag måste upp och köra en vers liksom, så folk får höra mig i rätta forumet. Men det blev det aldrig så. Vi spelade på med Mike's of Fury och Shufflas från Hedemora Säter. Någon gång, 2001 tror jag det var. Det var liksom första sådär. Och vi fick kärlek från 17 till hand då. Han
sjöng Ragga från, han hängde med Mike Sofiori. Yogi. Ja, precis. Han var så här fan fett liksom. Och då fick man första liksom big upen eller propsen från någon i branschen. Så att då var man jävligt så här, taggad på att göra mer prylar. Så vi gjorde väl en demo till liksom, så där, med Subphenomena som heter Awesome Forces. Och som vi jobbar med Macy och fan heter hon då? Pros Combat, så heter de. Så där, jag tyckte de var så jävla feta. Nej, men det var liksom börja samarbeta med andra rappare. Och det liksom utvecklades. Och under tiden vi jobbade med den här plattan så samarbetade med en som heter Clemens, K-Element. Och sådär, han lyssnade på en rappare som heter Casualty. Sådär, som inte jag hade så stor koll på. Och han började snacka om sådär, multisyllables. Och jag visste inte vad det var. För vi hade spelat in till när Awesome Forces. Och Clemens hade följt med och lagt en vers där. Och jag tyckte han var så jävla on point på allting. Jag kunde ha problem med flowet liksom. Att det blev lite konstigt här och där och sådär. Men han satt allting på snären. Och jag frågade honom liksom såhär, ja men vad tycker du om min vers då? Och då han sa såhär, men det var ganska kass. Jag bara, jaha. Vad fan menar du med det liksom? Nej, men den var ganska kass liksom. Du kör enstavigt. Jag bara, jaha, vad fan betyder det liksom? Så här, nej, men du rimmar bara på liksom typ en bokstav. Så där. Så bara, jaha, ja, men vad fan spelar det för roll liksom? Nej, men det finns ju tekniker som gör att man blir mycket fetare rappare liksom. Så kolla på Casualty liksom. Så då började jag lyssna på Casualty och sådär. Och det här var, Casualty var polare med Clemens polare för att Casualty är från, vad sjutton han är från? Bålsta? Ja, han har sommarstuga tror jag i Dalarna. Ja, exakt. Utanför Leksand någonstans va? Ja, precis. Jag vet att han hejar på Leksand i hockey. Ja, exakt. Samma som mig. Så. Ni har varit och kollat på hockey tillsammans? Ja, fan ja. Det har vi. Nej, men det är jävligt fett. Men i alla fall så Clemens polare Kavy. Jag tror att han har, att det är utanför, eller någonstans i Dalafloda. Och Kavy kommer från Dalafloda och är polare med Clemens. Så att det fanns en connection där liksom. Och efter det så, jag blev lite förnärmad utav det, vad han sa. Men sen så började jag tänka liksom att, nej men vad fan. Då ska jag bli bättre än vad jag har varit liksom. Och bli minst lika bra som K-Element och Clemens. Så vi skulle ha en tillspelning. Sån här dylik som jag hade gjort tidigare på skolan. Och då frågade jag Clemens då, så skulle du vilja vara med liksom och köra en låt live? Han bara, nej fan, nej, jag vill inte göra det. Jag vill bara rappa, jag vill vara studiomusiker liksom. Jag vill inte köra live sådär liksom. Så jag tjatade på han skitlänge. Och sen så fick jag med honom. Och vi körde en låt live då. Och vi klickade väl där. Och sen så, i samma veva så träffade jag en snubbe som heter Per Stenberg. Som höll på med beats då i Borlänge. Som jag inte hade noll koll på liksom. Sådär. Och, men det var Clemens som började snacka om honom då. Så vi drog hem till honom, drack bira och sen så lyssnade på beats. Och det var ju liksom verkligen underground beats som han gjorde. Sånt som han hade lyssnat på liksom. Det var lite Wu-Tang-aktigt. Så vi började skriva och sen spelade vi in och hade gjort typ 4 låtar på 2 veckor. Och tänkte så här, fan, vill du ju släppa det här liksom. Ska vi släppa det som ett samarbete eller ska vi släppa det som en grupp? Och då så, men vi släpper det som en grupp. Kommer ju jävligt fett liksom. Så då var det Per Stenberg då, Harder Handle, jag, Proper och K-Element som vi startade Raging Goblins. Åkte runt och vi spelade väl lite på hiphop jams som, precis som vi hade gjort med Subphenomena då. Runt om i Dalarna och i Stockholm var vi lirade också lite. På 17 heter det där då, klubb, den här WoW-klubben. Reefer, ja precis, klubb Reefer, exakt. Nej men vi, jag menar vi, sen signade vi med Paperbag Records. Och hade jobbat på en platta då som blev Traveling Freak Show. Ja, ska vi ta och lyssna på hur det lät? Absolut. Chasing you, goblins. Flashing you, goblins. Chasing you, goblins. Flashing you. Doing this move just rise. We'll leave most surprised. Cause we're the gold soul poltergeist. And we'll keep on shouting, guys. With the help from several clones and straight jackets. We're leading all scaling the poles to straight rappers. And Raging Goblins say to list this phenomenal version with an obnoxious chorus. 3 horrible persons like clockwork orange. Who never said any evil. So you drop a belief of those. And I take penny so people. Och där kattar ni ju in Jedi Mind Tricks också. Yes.
Jag hade inte så jävla stor koll på dem. Det var med han, Hard to Handle, Per Stenberg, som hade koll på. Var lika där, han hade liksom en stor samling med vinyl och hade kontakt till och med Louis Logic från Demigods, och hade varit över till New York och bott med honom sådär. Så att det var, nej det var helt nya, en nischad port som öppnades där liksom, såhär underground hiphop, mer eller mindre. Mm, och Per håller ju på än idag med hiphop. Absolut. Han var ju med oss ut och drack öl igår då. Ja, precis. Och håller på, ja, han har rappat lite på svenska också bland annat. Ja, faktiskt. Ja. Matlagningslåt har han gjort. Ja, han är väldigt rolig när han rappar. Alltså, de släppte ju en platta, han har en polare som, de heter Per Andreas Orkester. Där det var lite, vad säger man, dansbandsrap, i alla fall inspirerat och mycket humor och sådär då. Jag tror hon faktiskt fick snurr på P4 Dalarna faktiskt. Så där så. Nej, men det. Ja. Men då i alla fall det som vi hörde här är från Raging Goblins debutskiva då på Paperbag. Ja, precis. Traveling Freak Show. Ja, exakt. Och den kommer 2005. 2005 till och med. Så att då är du 22 år gammal. Ja. Och gruppen har funnits ungefär 3-4 år här. Absolut, precis. Men just den här låten var den första vi spelade in, och den spelades nog in 2002 tror jag. Så att den där skivan, vi hade 4 låtar klara som jag tror var Mary Jane hette en, Cobra Chaos hette den vi lyssnade på alldeles nyss, och Take Precautions och Traveling Freak Show. Så vi spelade in liksom som var tänkt att vi skulle släppa på vinyl, men det blev aldrig av. För att just Per Stenberg flyttade till Amsterdam och fick med sig de här låtarna. Men för ni var ju också så här förband till Swollen Members på, ja. Scratch till exempel. Ja, precis. Nej, alltså vi var väl runt lite, det kom in lite medlemmar så där. Jag kände väl att the more the merrier liksom, att fler talanger som bidrog till soppan, desto bättre kunde det bli liksom. Och det var lite så att jag formade en label som heter Catapults Entertainment egentligen, och började väl tänka liksom så, hur kan man etablera det här liksom, hur kan man ta det här vidare, och det måste ju vara liksom få starta något skivbolag liksom. Att i och med att vi rappar om väldigt våldsamma saker, så tänkte jag liksom så, vad fan, vi finns inte chans att vi kommer bli signade, det är väl ingen som vill höra det här förutom hiphopnördar liksom. Så vi startade väl, eller jag startade Catapults Entertainment och ville ha det liksom som ett, ja, en vinge vi var under då. En etikett vi kunde släppa skivor på då, så. Men sen så kom ju Paperbag och ville signa och släppte den här plattan då. Ingen aning om försäljningssiffror sådär, men kanske sålde 25x, men Ja men några hörde den i alla fall där liksom, kan man tänka sig, eller, ja. för man kunde ändå stöta på er i svenska hiphop-sammanhang kring den här tiden då. Mm. Men kommer du ihåg liksom, vad hade du och ni för ambitioner med musiken? Vad ville du med musiken liksom? Jag ville ju leva på det, så var det. Direkt jag fick det här liksom, den här moroten egentligen med, kanske låter lite narcissistiskt, men när man får den här liksom, att folk kommer fram och säger sig, shit vad bra det här, det låter som det kommer från USA. Så kanske de alla har hört någon rap tidigare, men för mig blev det en morot att det kanske finns någonting här. Sen hade jag ju drivkraften att just liksom det här med sporten. Jag var relativt framgångsrik inom sport, spelade Dalalag i innebandy och fotboll och sådär. Så det fanns ju ändå liksom en drivkraft att ta sig vidare och prestera på ett vis då, så vinnarskalle. Så det var väl lite det liksom, att ja, men här har vi presterat bra, så det var i alla fall min ambition. Sen vet jag inte vad de andra hade liksom. Det var väl kul att komma ut liksom och hålla på med just rap och sådär. Det blev ju mycket festande, och det blev mycket annat än alkohol också som kom in i bilden sådär. Så det kunde ha blivit lite, ja, det blev lite tumultartat generellt sett liksom. Men jag kände att jag ville fokusera på att ta det vidare. Så du mådde inte så bra vid den här, alltså personligen vid den här tiden då, eller? Jo, det gjorde jag väl. Det tycker jag att jag gjorde. Det här var, om vi liksom tänker tillbaka till gymnasiet, så var det i alla fall en gyllene era för min del. Och speciellt komma till en ny skola där det liksom var mycket lugnare än tidigare då, än i högstadiet. Så. Men det blev väl mycket andra faktorer som kom att spela in. Jag hade långt förhållande, hade jag jag hade väl mer stadigt kanske vad de andra hade. Och när Per Stenberg flyttade till Amsterdam så försvann ju en del i det liksom, att han försvann ju som DJ och producent och sådär. Även fast vi jobbade via inte. Men han jobbade ju som kock där nere och var relativt framgångsrik där liksom. Duktig kock. Nej, men det var liksom, det var mycket som hände och mycket festande som sagt. Men jag kände att jag ville
köra vidare med musiken då. Och där någonstans föddes Prop Dylan liksom. Proper då, eller Proper? Nej, Prop Dylan. Ja, alltså, ja. Ja, alltså Proper blir Prop Dylan. Ja, exakt, ja precis, exakt. Ja. Tidpunkten. Ja. Och du på något sätt, jag ska gå solo, jag vill göra någonting ja. Själv. Jag tänkte väl i de banorna liksom att det är väl ändå jag som hustlar och grindar mest liksom, att jag kanske har högst ambitioner med det här liksom, med musiken. Så jag, det var väl liksom ingenting jag sa liksom, så här att nu ska jag satsa solo liksom, utan jag kände väl mer att nej, men jag vill försöka med en soloplatta helt enkelt. Och hade väl ganska mycket kontakter liksom, i av år av connectande med arrangörer och producenter och sådär liksom, så att. Och då började du arbeta på ditt debutalbum då, A Garbage Pail Kid. Ja, precis. Och det var väl runt, ja, 17 kan det ha varit, 2005 tror jag var. 2004 var det, 2003 var det. Det var så, för den släpps ja. 2007. Ja, precis. Nej, det var en lång kreativ process var det. Och i den här vevan så träffade jag Pelle Hansson, Naked, eller Naked, Green Fairy Ghost som man kallar sig själv för. Och han var väl, precis där så hade jag tagit slut med min tjej egentligen då, som jag hade varit tillsammans med flera år. Och mådde väl inte så jäkla bra liksom, så. Vart ett abrupt slut då. Men jag hade väl brytit lite med olika folk av olika anledningar också. Det var som sagt turbulent och jag kände att det var, ja... Ja, det hände incidenter där folk åkte in i fängelse och jag kände att jag satt på förhör liksom, och om jag hade varit med i det här liksom, och åkt in på pissprov och såna där grejer liksom. Och det var för mycket. Det var för mycket och jag mådde inte bra själv liksom, så att jag ville fokusera, bröt med folk och sen så träffade jag Pelle då, Necky D, och han hade lite samma ambition liksom, att han ville prodda beats och tänkte sig, ja men fan, det är jävligt fett liksom, någon som kanske har lite snarlik ambition just med musiken då, som jag har. Och i alla fall så blev väl han min wingman, om man ska säga, i Catapult. Så att vi började snacka om det här liksom, hur fan ska vi ta det här vidare. Och så vi bestämde, eller jag började jobba på Kvarnsvedens pappersbruk, den byggnaden som jag hade hatat i. Där din pappa en gång hade jobbat. Ja, med farsan också. Liksom, jag gick i farsans fotspår, vilket var så här, big no-no. Det ville jag inte göra liksom. Men i alla fall så gjorde jag det med ambitionen att åka till New York. Vad gjorde du på pappersbruket för någonting? Jag spolade av maskiner, gjorde jag. Med högtrycksvatten. Ja, precis. Det var ganska slappt liksom. Men hela den här machokulturen och det här liksom att ja, jag vet inte, hierarkin inom bruksindustrin är väl inte så någonting som jag favoriserar alls, utan jag är mer för entreprenörskap och jobba kanske för dit jag vill. Och det målet hade jag ju när jag jobbade där. Så att jag hade ju ett mål att jag ska jobba här i ett halvår, sen sticker jag till New York liksom, och med de pengarna jag har och försöker bonda och liksom på något vis knyta kontakter med folk som jag kan jobba med. Den moroten hade jag liksom när jag jobbade där, och visst, det var ju pest och pina, men jag gjorde det och vi drog till New York då, jag och Pelle. 2004 då alltså. Ja, precis. Och där kanske ni knyter till lite kontakter då. För om man tittar på din debutskiva så har du ju några amerikaner då, Block McCloud. Ja, precis. Pumpkinhead och Wordsworth. Mm. Jag tog kontakt med Black McCloud från Brooklyn Academy. Jag hade lyssnat på dem ganska mycket och tyckte att det var liksom feta grejer. Så jag hörde av mig till honom och han bara, ja fan, kom över hit, du kan bo hos mig liksom. Så jag och Pelle åkte dit då, och bodde där i närmare 3 veckor i Staten Island, djupaste hooden, om man ska uttrycka sig så. Där Wu-Tang kommer från också. Exakt. Men det var ju så, han sa, han är ju portorikan då, så han sa det, om ni går ner för den gatan utan mig så kommer ni bli misshandlade och rånade liksom. Går ni upp för den gatan så kommer ni bli ihjälskjutna och rånade. Så det var liksom så, jag var ju livrädd liksom. Det var men sen så, jag menar, folk kände igen oss och liksom, vi var ju där som rappade. Så det var ju bara kärlek liksom. Och sen när jag kom hem från New York liksom, så första man ser när man går ut på krogen, det är ett jävla knivslagsmål i Borlänge. Så att jag menar, det, ja, allt är relativt. Men ja, i alla fall när vi var där så spelade jag in några låtar till plattan och hängde liksom med vi var i Will Tells studio då, som jag kanske inte säger så många, men var en snubbe bak som hängde med Big Pun liksom. Och det var ju i Williamsburg var det.
i en studio där. Så att, det var jäkligt mäktigt för en annan som kommer från en liten bruksort och ta sig dit till New York liksom, och på egna medel liksom, och få andas hiphop i New York. Och jag runt på han visade oss där liksom, Wu-Tang hade sin första spelning i en lagerlokal där i Staten Island då, och vart Ressa kommer ifrån. Vi bodde ju alltså i Shaolin i Staten Island, så var ganska roligt vi gick där. Så frågade han, du, var fan ligger Shaolin då liksom, där, ja, där de hjärtat utav Wu-Tang liksom. Han bara, you walking in it. Så det var väldigt mäktigt. Det var stort alltså. Ja, verkligen stort. Så träffade du några profiler som inte är med på plattan sådär, som du hängde med? Vi skulle träffa Jean Grey. Hon var kanske inte så stor på den tiden, men hon hängde ju mycket med Black McCloud och Mr. Metaphor från Brooklyn Academy. Men vi missade henne. Vi missade henne för hon hade sett, hon var på väg till Staten Island och hade sett, och hon visste inte var Block bodde någonstans. Var precis flyttat. Hon satt och väntade på oss och vi var ute på krogen. Så det var en jävla bummer att missa henne. Men ska vi ta och lyssna på din mest spelade låt på YouTube då, som är med på din debut? Absolut. Som det kanske också mest rör på live som folk tänder till på. Definitivt. Alltså Can You Imagine. Yes. Med den här trallvänliga soul-samplingen, eller? Ja, Caroline Franklin, så rimmar på Can You Imagine. Kom jag på för några år sedan. Du visste inte det själv? Nej, jag kom bara på det så här. Caroline Franklin, Can You Imagine. Ja, fint. Precis. Och utöver då de här amerikanerna som är med, så har du också lite svenska. Du har också Casualty då, som du lyssnar inne på för att lära dig flerstaviga rim då till exempel. Ja, precis. Och punchlines och witness. Han rappar mycket, han lägger mycket kuk punchlines i den här versen. Ja, precis. Exakt. Är det kul? han kör det väldigt mycket ett tag. Ja, jag hoppas han kan backa upp det. Du släpper den här plattan som du har på jobbat med då, kanske 3-4 år. Ja, precis. Ja. Vad får du för bemötande för den? Ja, alltså det är bra liksom. Släppte den på mitt eget label, så jag finansierar ju allting liksom, från att jobba liksom kneg, och sen så men jag ville ju få ut den liksom, och jag fick bra respons. Kingside skrev väl bra grejer om den och recenserade den liksom, att en av de bättre engelskspråkiga rapparna i Sverige liksom. Så att det var ju jävligt gött att höra när man jobbar med en platta i så många år. Alltså, som det är med alla mina album, så är det liksom en mognadsprocess innan folk ens vet att den är släppt liksom. Idag är det enklare med medier när man har mycket fans eller likes på Facebook liksom. Men på den tiden hade jag inte det, utan då var det andra kanaler som jag var tvungen att få ut min musik på och så. Men det började väl egentligen med att folk, att jag la ut den på Wow, eller fick den upplagd på Wow, och den fick bra spridning. Då började ju folk höra av sig liksom och ville samarbeta och sådär. Och så. Sen så började folk höra av sig från Europa. Och ville ha med de här låtarna i, eller mestadels, nästan bara Can You Imagine i snowboardfilmer. Jag tyckte det var skitfett liksom, säkert, att det kunde få spridning. Vad jag inte visste då var att de som hörde av sig första gången var USAs största distributör av snowboardfilmer då, Poor Boys Productions. Och de släppte en snowboardfilm som, jag vet inte hur många ex den sålde, men det var en så här kopiöst mycket. Och låten sändes ju på Eurosport på massa tv-kanaler utan att jag visste om det. Efter det så det exploderade ju bara. I Europa och USA fick liksom fanmails och sådär. Och det hade jag aldrig tidigare fått. Just den här liksom att
att ha fans och sådär. Så att det utvecklades ju till senare då att jag fick spelningar i Europa, inte bara i Skandinavien. Ja, hur tänkte du kring den biten? För att det är många som liksom, just den här liksom språkliga barriären som ändå finns i Sverige när man rappar, ja, till en liksom ganska så här allmän publik liksom. Mm. Timbuktu till exempel kan ju nå ut med sina texter till alla i Sverige i princip. Absolut. Men om man liksom skärmar av sig lite och man rappar dels ganska avancerat som du gör, men också liksom på engelska. Hur har du sett på det? Ja, alltså det går ju lite längre tillbaka sådär. Jag var nog ganska naiv när det kom till just hiphop-scenen i Sverige liksom. Jag trodde att är man duktig musiker, är man duktig rappare, så kommer man bli accepterad av liksom andra grupper så. Vilket det inte alls var så liksom, utan det är mer ja, en liten klick liksom, som är polare med varandra, som de flesta försöker ta sig in där liksom. Så att jag kände väl att det här var inte riktigt min kopp te. Jag vill inte slå i Sverige, jag vill inte vara del av det liksom. Efter jag hade släppt plattan liksom sådär. Men jag fick ju lite liksom kvitton på att folk hörde de här prylarna och sådär. Och sen så började ju Timbuk spela Can You Imagine på P3 Hiphop sådär. Och då fick man ju pengar på musiken också. Alltså en helt annan. Det var liksom inte så en tusenlapp på en spelning som fyra pers skulle dela på, utan då fick man ju. Han spelade väl Can You Imagine ganska mycket och andra låtar också, och sen så fick man in pengar liksom sådär, och så att, och jag tror här någonstans så började jag plugga musik. Gjorde jag liksom att verkligen, jag ville veta hur man producerade, hur man mixade, hur man spelade in. Nu går jag tillbaka i tiden, jag tror det var 2006 tror jag. Då pluggade jag Falun, mediehuset där liksom, och ville veta liksom. Jag tror att jag släppte Can You Imagine 2006 tidigt där på Wow, som en singel då liksom. Innan plattan släpptes då. Så att det var liksom, det fick ju en liten snurr där. Och att jag kände att fan, det här kan man kan ju tjäna pengar på det. Jag kände väl att jag ville utvecklas då rent producentmässigt då. Och att jag kunde hela den här biten själv, istället för att hela tiden vara beroende av folk som ska mixa och folk som ska mastra och sådär. Så att jag började plugga då. Och så någonstans där i samma veva så fick jag ju respons. Men det kändes helt bra liksom. Och det blev då målet liksom att lämna Dalarna, Sverige och liksom jobba sig ut i Europa, kanske ut i världen då? Absolut, absolut. När jag fick mer respons från utlandet, mer än vad jag fick från Sverige då, så kände jag liksom att fan, det här, det är liksom i Europa som pengarna finns. Och jag menar, alla musiker har väl hört talas om att liksom slå i Tyskland eller Big in Japan och sådär, så att tanken var väl att ta sig in i Tyskland på ett eller annat sätt då. Men det blev Schweiz istället, vilket kanske är mer lukrativt, jag vet inte. Men ska vi ta och bara ändå blicka mot Dalarna, där du kommer ifrån, och den hiphop-scenen där, tänker jag, innan vi går ut i världen. Så ska vi se om du känner till vilka de här. Jag tänkte att vi ska lyssna på lite exempel. Absolut. Pass me the mic and I make the process short. MCs get live time when I beat them down in rhyme court. I send him straight beyond bars to think of the crime. You open your mouth when you're good at night, you must do time. I chew bad rappers like D6. I heard it's good for my teeth, but the taste it stinks. Swept you down with rhymes till there wasn't a single doubt. Now you ain't got a pot to piss in or a window to throw it out. Think you can get a lucky shot? Think it over, 'cause when I was born I had a four leaf. Vad var det här för någonting? Det var Shufflas. Var det? Som startade så tidigt som 1995. Åh jävlar. Ja. Vad kan du berätta för gatuslänglyssnarna om The Shufflas? Eller vad har du för relation till The Shufflas? Ja, alltså de var väl lite så här. När jag kom till Säter då, när jag blev tillsammans med en tjej där då, så man hade väl hört om dem så där. Jag vet att Per Stenberg, Hard to Handle, hade väl inte så god relation till dem. Jag vet inte, det var någon incident där som hade på något hiphop jam så att. Men det var ju innan jag kände Per då, så. Men ja, alltså de var väl den största gruppen från Dalarna som höll på med engelskspråkig rap. Så där. Och det var, jag vet inte, det fanns väl någon connection där mellan dem och Loop Troop tror jag. Så att det var ju ganska fränt liksom, så det var ju ganska coolt då, att de, ja, i alla fall liksom kände till dem eller hade samarbete. Jag tror att de samarbetade på någon låt så där. Att Cosmic var med tror jag. Han var med på vinylen. Ja, precis. Och sen så när jag träffade upp den här Jakob Sjöberg, så snackade han väldigt mycket om Shufflas. Så där, liksom. De hade en studio, de hade MPC.
Och det var ju liksom shit om man NPC liksom, jävlar. Och de producerade jävligt bra grejer och de gjorde bra låtar och släppte prylar också, så att de släppte på vinyl, vilket var så här, jävlar, kan man göra det alltså? Det är hur fett som helst. Känner du till någon tidigare grupp än Shufflas? Nej, inte på engelska heller. Men annars finns det väl Frotté och men var de tidigare verkligen? Ja, det vet jag faktiskt. De var ju polare, så det kan ju varit i samma veva då. Så. För jag tänkte vi skulle lyssna på den här låten också. Det är den stora daldansen. Dala B-boys från TN. Det är den stora daldansen. Just så här går det till när bönder dansar till gnisslande fioler som skär sönder pansar. Du blir söndertrampad av ett gäng vildar i knätås. Skäggiga lurkar som spelar munjiga och är proffs. Så att låsa liv i din socken med vår orkester. Fanskotta brålande våldsamma våldgäster. Vi stampar i takt och klunkar från pluntan. För livet är som bäst med folk och ragga bil och dunka. Vi struntar i gruntar för det funkar med dunkar. Och vilka var det vi hörde här då? Ja, det var ju Frotté då. Den stora daldansen. Ja, precis. Vad kan du berätta om dem och vad har du för relation till dem? Ja, alltså, jag har väl ingen relation så där till dem alls. Men när vi startade Subphenomena så hade vi ett par polare som startade en grupp som heter Krimskrams. Och det var väl väldigt inspirerat utav Mobbade barn och Frotté. Liksom. Så att det var väldigt komiskt så där. Men vi var väl på samma jam som de och spelade med dem. Och de var ju mycket äldre än oss. Så att, jag menar, det är väl den relationen jag har. De var från Hedemora då? Ja, precis. Här ska vi ta en artist som du verkligen har en relation till. Not here, so go back to where you came from. This is nothing but silence. Wholesome violence begins violence. Built from stills and a legacy of the same song. There's nothing here for you to gain if you befriend us. And if you do, you find yourself a Hitler, you can stand up. This recording session just didn't happen. And apart from no rapping, there's no beats, no instrumentals. There's a sort of hype and the rumors trigger it. And internet haters, now we saying we're killing it. But I never heard of snowballs, I don't know who Bob Dylan is. And you can prove me wrong, cause I sold off all the evidence. A traumatized public turned to these experts to make sense of what they had just witnessed. Very soon, a narrative began to emerge. One that seemed to explain what had happened and what it meant for the future of a world that, we were told, had changed forever. This must have slipped through a glitch in the matrix. A blank page in history never written by ancients. Misguided Christians on the mission evasion. We don't exist, so how you got this shit in your playlist? How you hear my words when they were never recorded? Never signed a deal. Ja, det är kanske någon som tror att det är Henry Bowers där, men det är det ju inte. Nej, det är det inte. Det är Follow Him to the End of the Desert. Där. Med tyska producenterna Snowgoons då. Ja, och du gästade den här låten också. Ja, precis. Den här låten existerar ju inte. Det är det som är temat. Precis, och vem är Follow Him to the End of the Desert då? Ja, det är ju lite hysch-hysch om det. Så är det, i och med att han är ganska politisk och så då. Men det är en rappare från Dalarna så att säga, maskerad sådan. Men Borlänge ändå klämar, eller? Ja, kanske, jag vet inte, gör han det? Vem vet? Ja. Jag vet inte. Ja, okej. Men det är en person som hållit på med hiphop länge. Ja, absolut. Han har ju varit musiker sen länge och spelat band. Bas tror jag, gitarr och sådär, så. Men sen så tyckte han väl att hiphop hade varit, ja, det hade ett annat budskap, lite klarare budskap än kanske punkrock sådär då. Men så han vill kontakta oss, Raging Goblins då, ville samarbeta. Så vi gjorde väl en låt tillsammans 2005 tror jag. Och sen så han gjorde någon EP över, man kan väl kalla det för mixtape tror jag. Han hade tagit liksom använda beats sådär och spelat in över det då. Sen har väl, han är ju jävel live liksom. Det är ju något speciellt med hans live framträdande. Väldigt aggressivt och hårt då, så att ja. Med mask på. Mask på, ja. Vi ska ta ett sista exempel från nya generationen som kommer upp i Borlänge. Håller mig borta från tramset, håller mig nära till marken.
gräsrot gör allting själv. Det är så jag bygger på namnet. För konsten och till folket, i slotten och programmet. Spola tillbaka bandet, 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 bandet. Knasögna blå med hyran, all min para försvinner. Luta dig bakåt, låt mig styra, taggar iväg mitt rymdskepp. Håller döga för aina, gamla vanor sitter lite skriva gamla. För jag växte upp bland djuren. Här har vi lite modernare sound. Mm. Vet, känner du till den här? Nej, vem är det? Chris Jück. Okay. Chris Jück. Ja. Som kör på svenska då, men med det här lite mer cloud-inspirerade. Ja, det var fett beat var det. Mm. Men det är ingen du har någon relation till då? Nej, det är det inte. Jag vet, jag är ganska ouppdaterad på ny hiphop från Sverige. I alla fall idag liksom sådär. Men ja, nej, det är ingenting jag känner till faktiskt. Mm. Men där har vi då ett nedslag i alla fall fyra artister då. Shufflas, Frotté, Follow Him to the End of the Desert och Chris Jück då. Ja. Några av de hiphopartisterna som kommit från Dalarna under alla år här då. Men en institution som jag förstått det var väldigt viktig i Dalarna var Dalacamp. Ja, som jag nämnde förbi farten. Ja. Vad var det för någonting? Det var väl ett kollektiv egentligen som anordnade hiphop jams i ja, det var väl i Borlänge främst och kanske någonting i Falun, jag vet inte. Men det var Johannes och 17 heter han då, Robert. Han spelar i Mashup International idag. Så... Och Johannes målar graffiti då. Ja, precis. Kallar sig för 8-bit nu. Ja, exakt. Har framkomst då. Så han jobbar hårt med då. Så, och det är graffiti då. Så. Men på den tiden så var det mer liksom cyphers och hiphop jams. Och de bokade väl Fattare och Loop Troop och Mikes of Fury och, som jag nämnde tidigare. Så. Nej, det var i alla fall en platå för hiphop. Liksom. En introduktion för mig som kanske inte ens visste vad de fyra elementen var. Liksom, eller så där. Utan det var mer en show för folk som... Eller för Dalarna överlag liksom. Hiphop var ju ganska stort i Dalarna. Jag vet att Loop Troop har sagt det flera gånger liksom, att kommer man till Dalarna så vet man att det finns en hardcore publik liksom, i Ludvika och Falun och Borlänge och sådär. Så det har väl varit ett pitstop liksom, för artister genom resa på turnéer och så. Men Dalacamp var i alla fall vad man ska säga, det som var på riktigt för mig liksom, att där förstod jag liksom, att det här är det är det här som är hiphop. Det är det här som är gemenskapen. Det är det här som är tanken bakom det liksom. Kommer ihåg ett tillfälle så hade någon, antingen Joje eller Robert hade blivit misshandlad av rasister eller nazister då. Jag tror det här var runt, vad kan det ha varit, 2001 tror jag. Det var på ett hiphopjärn. Så de höll ett stort liksom, snack om det liksom, att just den gemenskapen som fanns där mot rasism och sådär. Det var en platå för någonting gemensamt som man kunde liksom luta sig tillbaks på och liksom, nya ansikten och folk som förstod vad man själv höll på med. Och det var ju hiphop liksom. Så det var mäktigt. Så Dalacamp var viktigt för hiphopscenen i Dalarna och för proffsdelen. Men sen kommer ju någonting som kanske är ännu viktigare som har varit en institution i många år för att motverka liksom, de här negativa krafterna som fanns i Dalarna ett tag då. Och i Sverige har det ju blivit mer känt än Dalahästen, hör jag på att säga. Men ja, nästan, ja, jag tänker på Peace and Love. Ja, festivalen där du har uppträtt flertalet gånger och varit viktigt för dig att få jobba lite hemmapublik där på stora definitivt scener. Ja. Vad har Peace and Love betytt för hiphopscenen i Dalarna tror du och för dig? Ja, alltså för hiphopscenen vet jag inte, men för mig så har det varit liksom att spela inför, jag tror det aldrig har varit en spelning där det har varit under 500 pers liksom. Kanske någon gång i början där liksom, med Raging Goblins, men just med Prop Dylan, så tror jag första spelningen så var det, ja, det var ju utomhus så var det ju fullt liksom. På Peace and Love? På Peace and Love, ja. Och det här var, ja det var 2007 var det. Så att det har ju alltid varit, jag menar det är inte bara Borlänge folk som kommer dit utan det är folk från hela Sverige och Skandinavien. Så, men alltså det har ju betytt allt. Det var ju en motreaktion mot just det här dåliga ryktet som Borlänge har haft liksom, att det ska vara en kriminell stad och liksom, ja, mycket kriminalitet där och så. Så att det har ju gjort sitt och det är synd att de gick i konkurs då. Men nu är de på tillbaka vägen då. Men just för hiphop vet jag inte. Alltså de har ju bokat Jay-Z liksom. Det är ju hur fett som helst. Och Mac Miller och Immortal Teknik och sådär. Men där har jag har ju varit med lite där och bollat idéer med bokarna. Så att jag vet inte om man ska säga att det har betytt något för just generellt sett liksom i Dalarna. Men det har väl betytt allt för Borlänge som stad. Rent musikmässigt och överlag. Men känner du personligen något liksom ansvar för hiphopscenen i Borlänge idag? Definitivt inte.
Du känner inget, nej, inget ansvar alls. Utan det har jag liksom aldrig ens tänkt i de banorna. Jag kanske hade någon gång sådär liksom att hiphop kan vara svaret på att istället för så, som det är överallt liksom att det kan vara räddning för folk som ja, väljer fel spår liksom. Men nu oftast är det ju tvärtom liksom, att folk använder det som ett vapen för att tjäna pengar liksom, att jag är gangster eller jag har varit gangster och bla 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 hit och dit. Medan som kanske inte ens har varit det, så att det blir lite fel så, men att jag ska ha något ansvar för... Nej, det tycker jag inte. Och det tycker jag inte man ska ha heller. Liksom. Det är ingen som ska ha något ansvar. Det jag gör ju för mig själv egentligen. Liksom, så. Och det gör min grej och sen så det de andra gör. Det. Om vi ska fortsätta med din musik här då, som kommer efter din debutplatta, så det tar ju inte 4 år till nästa släpp då. Nej, precis. Då har jag hunnit börja plugga på Boomtown, som var väldigt viktigt för mig. Det var en skola som fokuserade mer på, var liksom inte traditionellt så att man skulle sitta och ge tentor, utan det var mer entreprenörskap och ha tid för att göra musik då. Och då hade jag en studio som jag satt i dygnet runt nästan, i nästan 3 års tid då. Där jag kunde utvecklas som artist och då gick det ju lite snabbare. Och då så började jag jobba på Crossing the Bridge. Där jag även fick kontakt med, under den tiden hade jag fått kontakt med Logophobia, som jag jobbar väldigt tätt med idag, vad det gäller produktioner och musikvideos och allt, var det en nära vän också. Vad kan du berätta om Logophobia då, Jakob? Ja, han är en Uppsala påg på 27 bast som allmänt geni vad det kommer till beats och ja, produktioner, mixning, you name it, det kan han liksom. Är det han som mixar och masterar? Han masterar inte, men han mixar lite. Så jag brukar göra tillsammans sådär. Men senaste plattan var det Erik L från Supersai och Flyphonic som gjorde det. Men Jakob proddar ju allting. Så. Jag menar, det är han, den symbiosen vi har tillsammans, det är att jag kan säga, jag vill att det ska låta så här. Och så kommer han upp med en produktion som är precis så som jag vill ha det. Liksom, så att, ni släpper ju The Morning After 2008 tillsammans. Ja, precis. Det var det första vi gjorde tillsammans så, liksom, rent konkret. Han var ju med på första, han proddade introt. Och en låt på Garbage Pail Kid. Sen så tror han gjorde 4 låtar på Crossing the Bridge. Och emellan det så hann vi släppa de här, en EP i alla fall, Morning After EP. Vilken vi spelade in i hans en garderob hemma hos han då. Så det, hade med Freestyle från Arsonist där. Men ja, vad ska jag säga mer om han? Alltså han är, just idag är han ju med och turnerar och är DJ och liksom turnerar världen över då. Är en bra snubbe. God vän. Men om du då hade internationella samarbeten några stycken på tidigare, så får du en riktig legend med dig på den andra skivan då, Crossing the Bridge. Precis, Mass Days. Mass Days, hur var det att jobba med Mass Days? Det var ganska smärtfritt. Han är ju väldigt snäll, alltså en bra snubbe liksom. Så att det var, jag vet inte, alltså det är väl runt den här tiden så jag jobbar ju ganska frekvent på att påminna folk att jag fanns till liksom, som rappare. Och fick väl bra feedback från rappare. Och Master Ace gillade det jag gjorde. Jag snackade med Black Thought från The Roots på den tiden. Han gillade grejer och det var på G att vi skulle göra någonting. Sen så blev det aldrig av. Så, men jag fick med han och sen fick jag med Supersai. Och The Essence är ju proddad av Saki Aalto från Finland. Som jag tror proddar typ 50 Cent idag. Eller något sånt där skit. Skit. Står där på det. Precis. Men då, ja, och även promo får du med. Ja. Och en sångare vid namn Karabingi, eller? Ja, precis. Men hur gick inspelningen med Mass Days? Spelade ni in den tillsammans? Det gjorde vi inte, utan han spelade in den i USA då, gjorde han. Så han träffade inte upp. Han har träffat på turné dock, men jag träffar inte upp honom liksom, och spelar så. Utan... Så det är en sån klassisk liksom, betalvers? Ja, precis. Nätet, liksom. Exakt. Precis. Men de här på första plattan till exempel då, Pumpkinhead, Block McCloud och Words. Det är sådana som du har spelat tillsammans med, eller? Ja, precis. De har stått i studion ihop liksom. Ja, exakt. Så det var, men det är lite så det funkar idag. Alltså, det blir ju så. Internet finns ju, men det är samma med Mr. Noun liksom. Vi spelar inte in den tillsammans, utan det spelar ingen roll om det är Mass Days eller Mr. Noun, vi skickar verserna. Ja, så om du och Mass Days träffas idag så kan ni känner igen, han känner igen dig och ni kan hälsa och snacka och sådär. Definitivt, absolut. Ska vi ta och lyssna på hur låten blev då? Make you feel good inside right here. It's going out to all the cats inspired me.
Hip-hop is such an incredible ride. Most of us said it was dead and it died. Just when we thought it was buried and gone, a new generation has carried it on. Something to balance out all of this crap. The radio playing is calling us rap. I knew it eventually fall on us back. Real hip-hop is now calling us back. Bang out them beats and the cymbal and rhymes. I feel like a Michael, remember the times. Primo and Guru was still in the group. P-Rock and CEO were killing the loop. Now we got Common and Kanye, my nigga Fonte, and yo, I'm still in the snoop. Just when we thought it would leave in the end, the shit is alive and it's breathing again. Let's go. The way I talk, the way I walk, till the bump and beat of my heart, it's always been a part of me. It never been the same if we were a day apart, so I play it smart and keep you by my side, cause you complete the essence of me, the essence of me. I remember a time when rap did a game. Men här hörde vi då i alla fall The Essence med Master Ace och Super Sai då. Yes. Du sa tidigare att Crossing the Bridge var lite av ett liksom, att vara lite hafsigt eller mer som ett mixtape nästan, eller? Jag var väl lite med sig, jag visste inte riktigt vad jag ville göra liksom. Det är Crossing the Bridge, titelspåret är prodat av Masse. Top of the top av Astma, Grind, Logophobia, Coming Through, Pro and Ack. Alltså det är väldigt spretigt ljud liksom. Men ändå stora namn. Absolut, när det kommer till svenska produktioner. Definitivt, men alltså, jag vet inte vad man ska säga. Alltså, som jag känner idag, jag var väldigt nöjd med den då. Och det är jag nöjd med, liksom, med den idag också. Men den var väldigt spretig. Liksom. Det är inte alls samma tänk som jag har idag. Idag vill jag jobba med en producent där det liksom är klippt och skuret för ett sound. Liksom. Men det var väldigt spretigt. Sådär, men men här har du, efter det får du upp produktionstakten ganska bra. Ja, absolut. Och nästa släpp blir med Logophobia då. Yes. Ett producentsläpp rakt igenom. Den här gången får du jobba med Afura. Ja, precis. Kanske inte lika hungrig idag som han var kring början av 00-talet där. Nej, precis. Alltså han bor ju i Schweiz på deltid, tror jag. Så där vi fick med honom för lite weed, var det sagt. Var det så? Alltså? Ja, så var det. Hur mycket skulle han ha då? Jag vet inte, han röker ganska mycket så att, och han är väl ganska trasig idag liksom, så att, det är väl lite tragiskt det att säga att man har betalt någon i weed liksom. Men så var det och så blev det. Och det blev en helt okej dänga liksom. Jag vet inte, reggae-inspirerad sådär. Men det var väl lite det han ville ha liksom. Så ja, men fan, ge mig lite weed liksom, så är det lugnt. Hur var han som person då? Han är ju sliten, men han är ödmjuk liksom. Svår, jag vill inte heller lämna ut folk så, men livet har väl tagit sin toll på honom så. Kanske karriären så. Han var ju på topp liksom där med Primo och allt vad det nu än var. Sen så har man inte sett till honom så mycket. Nej, han var ju riktigt vass där under när Perverted Monks var som ja. Hette, alltså, med sina två första soloplattor liksom. Precis, men kan det vara så att han mår väl kanske inte så jävla bra idag. Helt enkelt. Tycker du att du lägger det bättre än vad han gör? Det tycker jag nog. Var mycket tjafs. Jag mixade den vers, hans vers, och det var ju ett jävla kaos alltså. Det var, jag tror, bara så här 20 spår liksom. Jag tänkte, vad fan, det här går ju inte. Men jag fick ju se, jag visste inte ens vad som var adlibs eller ja, någonting. Men jag fick ihop det ganska bra tycker jag. Ja. Och sen var det var inspelat på en karaoke mix och utan puffskydd. Ja, hur känner du som liksom MC när du ska göra låtar då liksom med stora amerikanska artister eller liksom underground rappare som ändå har claimat liksom. Känner, ja. Känner du att du bara, nu måste jag leverera, eller kan du bli liksom nervös eller du ja, vet att du kan leverera det. Liksom? Jag vet att jag kan leverera, och jag vet att vare sig jag gjorde låt med October Zero, kanske inte så många som känner till honom, men jag vet ett rappare, han jag var på första plattan och han levererar en helt okej vers, men jag kände bara att det här är inte bra liksom. Så jag åt upp honom, och det sa han själv också, han bara, you killed me on this one. Så att det är väl lite, det är återigen till det här lite sporttänket liksom, att man jag vill vara bättre än den jag rappar med helt enkelt. Eller ja, gör en låt med liksom, att man lämnar ett mark där liksom, att ja, nej, men det här gjorde jag bättre än den här snubben liksom. Men tror du det blir lätt att liksom, amerikanare i det här fallet tar det med en klackspark och liksom, jag får 100 000 här, jag behöver inte lägga ner liksom hela mitt hjärta i den här låten. Nej. Nu är det inte så att jag har pyntat för varenda feature jag gjort liksom, men de som jag har pyntat för i början av karriären var väl liksom
vad säger man, där var det ju mer så liksom. Nu är det ju folk jag träffar, alltså turnerar med, sådana som jag, ja, umgås med på turné. Så att där är ju en helt annan grej liksom. Och då märker man det. Exempelvis den låten vi gjorde med Dilated Peoples på senaste plattan, där är det ju liksom verkligen så att Raka äter upp både mig och Evidence på den, liksom, den versen han lägger. Och det var ju så, det var ju bestämt att han skulle få, han skulle lägga 16 bars i och med att det är tre rappare på den låten. Men han la en 24 bars istället, eller om det var 20 bars liksom. Så jag bara, men jag lägger det här, och sen så är det så, wow, jävlar, det här är ju helt... Och då, det är jävligt fett liksom, för då är det mer real recognize real, eller jag ska prestera bättre än vad den här rapparen gör. Och så du ser hellre att en amerikan kommer in och lägger en hungrig vers och äter upp dig än att de slölägger någon vers som får dig att framstå som en bättre rappare? Alltså jag vill att det ska vara en bra låt. Jag vill att det ska vara en bra produkt liksom. Så att det är väl klart att jag tycker det liksom. Jag menar, om Raka skulle komma in och lägga en helt värdelös vers, då vet ju med folk som har lyssnat på Dilated att ha han som referens liksom, att men shit, han har inte ens, han brydde sig inte i den här låten liksom. Det här gjorde han bara halvdant. Men när han lägger en riktigt fet vers liksom, som han har tagit tid och gjort research. Han nämnde ju albumtitlar och låttitlar som jag har haft liksom, och väver in det i själva versen då. Så du vet att han har lagt ner jobb på det. Än så länge är vi inte där i historien till den senaste platta då, utan kvar vid den här vinylen där Aphorias då, Duo Logophobia. Hur var det att få släppa på vinyl? Det var jävligt fett. Jag hade varit med på någon vinyl sådär. Jag tror första var med Trainspotters. Det var Bullshit Rap med AJ1 och sådär. Det var första trycket liksom. Så jag var med. Det var inte ens min egen. Men så det var jävligt fett. Men att få göra det själv var ju något helt annat. Så det var en mäktig grej liksom. Jag hade ju redan släppt två series sen innan då. Men just att ha det på vinyl var ju... Och du håller det fortfarande här då till Catapults Entertainment? Ja, precis. Och är det Ikaros som har gjort artworket också? Ja, då? Precis, det är det. Den fantastiska graffitimålaren. Yes. Hur gick det arbetet till då? Jakob, Logophobia, han håller mycket på med liksom... Eller har hållit på med graffiti väldigt mycket och sådär. Och... ja, har varit fan av Ikaros så vitt jag vet. Så han tyckte väl liksom att det vore jävligt grymt att göra ett omslag med någon erkänd graffitimålare. Så han mailade väl bara Ikaros och han var på liksom. Och det är han som har skrivit texten också, eller? Ja, precis, allting. Det här var tydligen, den här, vad säger man, själva målningen var hur stor som helst. Alltså riktigt stor, typ två gånger, jag vet inte vad. Så att, fast den fick väl ett tag i, den ville han inte sälja ifrån liksom. Det var hans artwork så, men... Den har man kunnat ha som en backdrop nästan, ja, då, ja, på precis. Spelningarna. Ja, det var jävligt fett. Här liksom i 2010, då har du liksom varit ute jättemycket i Europa under de här åren, ja. Eller? Ja. Och det är framförallt då Schweiz och Tyskland som... Ja, Österrike och... Ja, är det de som är hotspotsen liksom? Är det där det är bäst drag, eller? Jag tror att det har blivit så att i och med att jag varit med i så mycket snowboard- eller brädfilmer överlag. Så att liksom, just i Schweiz så är det ju hela brädkulturen och hiphopkulturen vävs ju samman. Så att det är liksom samma folk egentligen. Så där har ju verkligen musiken kommit ut då, med tanke på Can You Imagine i Poor Boys Production och ja, ett hundratal fler snowboardfilmer då, och skatefilmer. Så det är väl liksom... Av den anledningen jag har turnerat det mycket och sen att jag gör jävligt bra musik. Men då är du turnerar ju också då utanför Europa lite grann, eller du spelar, ja. Har du haft spelningar utanför? Hur har responsen varit där? Det har varit bra. Du tänker på Centralamerika eller? Ja, jag vet inte exakt vad det är, men du har spelat i Palestina. Du spelat, ja, precis. Ja, exakt. Och du har spelat i Centralamerika. Ja. Har du spelat något i USA eller? Ingenting i USA. Jag bara var där och jobbat. Så då. Men responsen har varit bra. Det är samma där liksom. Det är ju wakeboardfilmer liksom. Det är därför jag kunde ha spelat i Costa Rica. Var dit och spela 2008. Jag gjorde några spelningar där. Så jag menar, det är ju samma där liksom. Det är ju så jag har nått ut till hela den här brädkulturen då. Responsen är väl alltid bra liksom. Men jag ska inte säga att det var 10 000 pers liksom, i publiken, utan det var väl mer kanske 200 pers liksom. Ja, men där är ju ändå liksom hela paketet man får, upplevelsen och får, ja, spela definitivt. I ett sånt spännande land, ja. Kanske jämfört med att gigga på
ja, jag vet inte, Hedemora, ja, bion i Säter, vägkrog i Särna liksom. Då liksom när du har liksom pushat ut två album, du har liksom släppt en vinyl vinyl-EP och liksom mm. vad tänker du då liksom med ditt liv? Lever du på musiken här? Ja, det gör jag. Ganska, jag ska inte säga att jag åker runt i någon Rolls Royce liksom. Men jag lever ju på musiken och haft det som liksom tanke hela tiden att det ska gå runt. Med några så här få kneg liksom här och var och sådär. Men jag pluggade också under den här tiden då. Så något år efter det så blev jag farsa. Fick en dotter 2009 blev det. Och ja, det blev liksom allting, ja, snurrar ju runt liksom. Vad gör jag nu? Men det var väl, det blev väl liksom bara tuta och köra egentligen. Men bara ett halvår efter det så gick min pappa bort i cancer. Väldigt hastigt liksom, i bukspottkörtelcancer. Så att det bara så pang bom. Från att få liksom en dotter till världen liksom, och sen så går ens förälder bort jättesnabbt. Så att det var extrem lycka till extrem sorg. Så att det, jag hamnade väl i en svacka där liksom, och rent allmänt liksom som människa, och det var väldigt svårt att komma tillbaks som musiker eller som person överlag. Så att det var ju ett svart hål, om man ska säga, i mitt liv. Men sen så bara, jag tror det var typ några eller ett halvår senare så fick jag kontakt med Didi Premier. Så att det var i alla fall en uppsving liksom. Och sen jag hade ju min dotter så jag måste att tända hela tiden liksom. Så att det var ju, min hjärna var ju fokuserad på henne. Och på den här tiden så jobbar jag med Up Sweden heter det, som jobbar med musik då. Så att, men det var väldigt svajigt liksom, fram och tillbaka, jag slängs fram och tillbaka i vad ska man göra, hur ska man fortsätta det här liksom, och ta sig vidare i livet. Just det med Primo, så var det verkligen, jag hade fortfarande spelningar liksom, i Europa och turnéer, men det var, tappade väl suget liksom, så jag liksom visste inte riktigt vad jag skulle göra. Så men tror du behövdes det någonting sånt stort för att få, ja, en ny tändning? Annars hade det varit samma malande liksom, eller? Ja, exakt. Och sen så fick jag kontakt med honom. Ja, vi skulle samarbeta liksom, helt enkelt. Han gillade det jag gjorde, han hade hört mina prylar tidigare. I och med att på turnéer så hade jag frekvent gett, jag har hängt mycket med M.O.P. och gett Lil Fame-plattor liksom sådär, och hängt med dem sådär liksom. Och så bara, skulle du kunna göra ett Primo? Så bara, ja visst, men ja, det hände aldrig liksom. M.O.P. har till och med varit förband till dig, stämmer det? Ja, precis, i Schweiz. Stort. Ja, det är en milstolpe. Nej, så det var väl en liksom en okejande process där i några månader med Primo, att liksom säga, ja men skicka låtar, skicka det bästa du har liksom. Och han var ju hur busy som helst liksom, så att det dröjde ju hur länge som helst innan han hörde av sig. Men sen väl när vi började samarbeta så pratade vi hela tiden liksom. Det var via telefon och han ringde mig och via Skype och sådär. Så att ja, det var liksom, jag fick en nytändning där och kände liksom att alltså under alla år så har jag alltid känt ett ganska stort utanförskap vad det gäller svensk hiphop liksom, så även fast jag känner jättemånga liksom, att men jag ville ju vara en force to be reckoned with. Så var det ju, så kände jag att jag ville bevisa någonting. Det kände jag, det är liksom det här, this is it liksom, att det här är verkligen det som kommer, folk kommer få upp ögonen för mig liksom, vare sig det är hat eller om det är kärlek liksom. Så att, men nej, jag tror det gick ett år, sen så åkte jag över till New York och var där och jobbade med Primo i studion i headquarters. Mm. Då var vi framme i 2010, december 2010, och var där och jobbade med han då. Och det var ju en upplevelse i sig liksom, att få verkligen andas det riktiga New York soundet och stå i samma studio som Big L, Jay-Z, Nas, alla de här liksom. Och han har hållit sig till samma studio hela tiden. Yes. Han har bytt dörr, men den dörren står inne i mickbåset, kanske inte så bra rent akustiskt, men folk har taggat här på, eller? Ja, precis, exakt. Det är väl D&D Studios tror jag, från början. Så att det är jävligt, jävligt coolt. Hur var han som person då, tyckte du? Sen som han brydde sig om din låt och dina tankar kring musiken? Absolut, ja, det var ju så. När jag spelar in så är jag lite picky liksom. Jag kan ju ta 20 omtagningar liksom, så jag vill gärna spela in själv. Jag vill inte att någon sitter och trycker på knappen sådär liksom. Så jag var jävligt stressad och nervös över att spela in med honom liksom, legenden Didi Premier. Men när vi kom dit så fick vi vänta i 2 timmar
Det var Logofob med också och skulle dokumentera det. Så fick vi vänta 2 timmar för han satt och mixade någon sån här EA Sports grej. Han hade gjort något så, ja, uppdrag åt dem då. Satt och provade låtar. Så vi fick sitta och vänta skitlänge liksom. Så att det var det så här, shit fan. Blev vi mer och mer nervös då. Sen var det bara att komma in och sen så hade han allting klart. Så bara, du kan ställa dig i båset. Så satt jag verserna på ja, mindre än en timme. Vilket jag kan tycka idag är dumt liksom. För att efter det så var det bara att gå därifrån. Då skulle han jobba vidare liksom. Ja, du ville hänga där lite. Jag ville hänga där liksom. Så. Men du hade skrivit alla verserna innan och bitet hade du fått till Sverige. Ja, så, precis. Liksom. Exakt. Så att du hade liksom stått och övat och var nervös när du skulle gå in där. Eller? Absolut, helt klart. Men... Det var som att köra ett live-gig, så nervös, ja, eller? Ja, fast, ja, precis. Nej, det är något helt annat liksom. Det är ju att liksom... imponera någon som har varit med i gamet, som har hört Jay-Z rap, som har spelat in med alla liksom. Men det går väl inte att imponera på premiären? Nej, det gick ju inte. Det var ju det som var grejen liksom, att men det gick så snabbt liksom, och det var väl bra liksom. Det hade, om det hade tagit 12 timmar för mig att sätta 3 verser liksom, det hade, då hade han ju sparkat ut mig liksom, och spytt och dött liksom. Ja. Men nej, men sen hade vi en dag efter, alltså dagen efter så åkte vi dit igen och ja, hängde man där i studion liksom och drack Hennessy för första gången. Du hade aldrig druckit det innan alltså? Nej, jag hade inte gjort det. Jag är ingen spritmänniska, jag blir inte bra på sprit så. Nej, det är ju en skitäcklig sprit om man ska vara ärlig. Visst, det är inte så gott, eller hur? Nej, jag tyckte inte det. Men jag förstår inte varför alla dricker det liksom. Det är väl bara en grej liksom. Det är dyrt. Ja. Det var liksom, det där var ett, i alla fall ett betaljobb, tänker jag. Ja, precis, men så är det. Men det har liksom fått mycket hat för det liksom. Ja, men fan, du betalt pengar. Ja, för att det funkar så på den nivån. Det funkar så, alltså i den riktiga musikvärlden så betalar man folk för att jobba. Men det folk aldrig frågar är, ja men hur gick okejande processen igenom då? Alltså han jobbar ju inte med vem som helst. Det är ju så det är så det funkar liksom. Så att det var ju en process när liksom, ja, som jag sa tidigare, att jag skickade låtar, skickade det bästa du har gjort, gör en ny låt. Så att han ville höra hela tiden liksom olika nivåer på det jag kunde göra då liksom. Så att, men det tog ju sin lilla tid liksom. Så att, men på den nivån så är det funkar ju så. Alltså man betalar folk för att jobba. För att jobbar man med DJ Premier, då vet man att då det är en kvalitetsstämpel. Och sen så kommer du tjäna pengar på den låten. Jag menar, han skulle ju aldrig vara där han är idag om han inte tog betalt för sina produktioner liksom. Det är så det funkar så. Men så här i efterhand så känns det i alla fall liksom som det största i din karriär, eller? Definitivt. Som jag sa tidigare, det är en kvalitetsstämpel och jag har fått mycket recognition från USA. Skivbolag som har velat signa mig i USA och på grund av det här och rappare liksom, KRS-One skickade mail och sa att det här var skitfett liksom. Och, så att jag menar, det ger så mycket mer än vad, ja, jag vet inte. Vad någonting annat kanske ger liksom. Men det är ju så, du är inte den första rapparen i Sverige som jobbar med DJ Premier. Nej, eller ja, jag vet inte, enligt DJ Premier så är det ju så. Ska vi ta och lyssna på hur det lät när den första svenska rapparen jobbade med DJ Premier. Completely secure. Check out the way that she walks and talks. She's got the force to knock you out of the box. Now, I've known this lady for some time. Yes, of course she's fine. The only one of her kind. Bust it. The lady has so much pizzazz. If you step to her wrong. Det var det här då. Vet du vad det var? Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Det är Nene Cherry. Ja, precis. Och låten Sassy då från hennes andra platta. Ja. Från 1992. Så jag gjorde faktiskt. Det står i alla fall featuring Gangstar. Och Gangstar är K.O. producer. Så ja. Premier, han kanske bara lagt ett öra på den här och godkänt den. Men Guru lägger i alla fall en vers på den. Ja, precis. Det är skitfett. Men vi pratade om just det här liksom, och han tyckte väl inte att det var en liksom, fullblodad produktion liksom, alltså från hans sida liksom. Så... Men det var lite sådär snack just om det. Jag gjorde en hel sida i Expressen just om det här samarbetet. Då ville ju de lägga fram det liksom som att jag är den första svensken som jobbar liksom. Men jag sa ju aldrig det. Och det blev ganska, var många som reagerade på det. Bara, men ni kör har gjort det liksom. Det var mer fokus på det än att jag faktiskt
gjorde en låt med Didi Premier liksom. Så folk nämnde det i det sammanhanget? I alla fall i Sverige liksom. Ja. Men vi måste ju lyssna på den här bangen som vi kokar ihop också. Så vi, jag tycker vi åker. We'll be bringing you a genuine sample of genius. Yeah, Rob Dylan. The 1-2 Primo. Yes sir. Yeah, the 1-2 shit. The good of all my God shit. Ha. Premium, you ready? You know it. Let's do this. Let's do it, Rob Dylan. Come on. We'll be bringing you a genuine sample of genius. It's the return of the underrated rhyme specialist. Yeah. 5 mic measurements, I know what I'm worth. Not a quote of my words, no prime time rhetoric. Nah. You're shocking and made shit for y'all to get with it. Yeah. And that's evident, I saw what I feel. With a dead or alive, we solidify skills. 5 mil, 360 sign deals. Now nah. Prop and bring real, recognize real. Yeah. And all your non-believers get it, sign, sale, deliver. Get it, go get your ducks in a row. I'ma double my dough. See, my aim don't change. I'm a muscle my way through till my elbow strain. Like I felt no pain. Just to make him understand that the rep is never self-proclaimed. Take 2 steps forward and up in the headquarters. Only phenomenal. Men om vi ska grotta ner oss lite i Didi Premier här då. Ja. Vad har du för favoritlåtar eller favoritproduktioner, skivor som han har jobbat med? The Owners är väl en favorit liksom så. Hela skivan alltså? Ja, precis. Vad heter den då? Who Got Guns? Eller We Got Guns är en favorit. Yeah, Gangsta. Crackman, M.O.P. B.X. Come on, living legends, you heard me? Make a note of it. Yeah, I got 7 Mac 11s, about 8 38s, 9-9s, Mac 10s, man, this shit never end. Even if the apple won't spin, I reach in my back pocket and blast you with his twin. Niggas yelling out the window, Joe's at it again. But this bastard got lawyers, keep him out of the pen. I mean, feds wanna knock me, just cause I'm cocky and arrogant fuck. Wave high when they watch me, can't stop me. Every time more fish, you better find my residuals or this not gonna lift you. He was a fine individual with the paper scripted. Had him on the front page in his graduation pictures. And they probably never hit you if you brought your clock. Me and my gat like Wilson, we all we got, we walk the scorching blocks with the... Med Fat Joe och M.O.P. Precis, ja, den är helt brutal. Den första jag hörde var på mixtape jag fick av en polare. Det var lite på den här Dala Camp-tiden. Två Casey and Jojo. Royalty heter den. Royalty, ja. Från Moment of Truth. Ja, precis. Ja, men den... Och den är lite, den är ju verkligen en mjukare låt än om man jämför med We Got Guns. Ja, precis. Nej, men det var... Ja, jag gillade det soundet liksom så. Men om sanningen ska fram så... Runt det 2004 när alla pratade om Gangstar så fattade inte jag liksom. Jag fattade inte grejen. Jag tyckte liksom det var för monotont liksom. Att det var inte riktigt det jag lyssnade på. Så det var mer hardcore liksom. Vi lyssnade på Smuppelders och så där. Det var lite lamt så där. Men och det känns nästan som att alltid när någonting är inne så säger jag nej till det. Och sen så går några år så bara shit, fan, det är ju fett som helst liksom. Sen om det är någonting att jag motstrider mot trender eller om det är att jag kanske bara inte tycker att det är bra. Att jag är ärlig liksom, på den tiden. Att det måste marineras. Så kan det också vara. Det vet jag inte. Men just då på den tiden när alla pratade om. När mina polare hade vinyl med Gangstar. Så jag tyckte inte det var så bra. Men sen med tiden så har det växt för mig. Liksom, att Primo's Beats och Guru låter alltid fet. Men när man verkligen var så här, stavelse nerd. Liksom, då kanske inte Guru var den som jag lyssnade på fullt ut så då. Men är Didi Premier din favoritproducent? Eller vem skulle du sätta högst upp? Idag, alltså, så allting går i vågor. Liksom. 3-4 år sedan så var det Primo. Absolut. Det finns ju några produktioner som är helt vansinniga. Men idag skulle jag vilja säga No ID. Jag producerar mycket själv också. Och då inspireras mycket av No ID. Så. Och det är väl lite så här nerd... grejen också, liksom att man sitter och nördar in sig på prylar, hur en snare ska låta och sådär liksom. Och det, jag menar, Primo, vi vet ju aldrig hur hans beats låter, så är det ju. Men om du fick då, liksom, om vi titta bricka framåt mot nästa skiva, om du fick liksom göra ett drömsamarbete produktionsmässigt, vilken producent skulle du vilja jobba med då, utan att taska emot Logophobia här då? Jaha, ja, nej,
givetvis han då i första co-produce. Nej, men jag skulle vilja jobba med No ID. Evidence också. Det finns några riktiga såna här slow produktioner som man har, som är, har bra gung i sådär. Hur tror du er kemi skulle vara i studion om det är No Evidence? Jag vet inte, det vet man aldrig liksom. Nej, han är väl proffsig. Det är väl så. Jag träffade han ja, många gånger på turné också så, men senast igår. Senast igår ja, men vi har aldrig klickat så. Men Raka är jag väl polare med han liksom, så det är väl på ett helt annat plan liksom så, men alla är väl olika. Du släpper den här skivan då, den här premiärproddade Chuck Enemies då. En lite speciell, det var ju Hip Hop Vinyl i Tyskland ville släppa Chuck Enemies. Och jag kände väl att jag inte riktigt pallade med liksom att hela den här biten och sitta och med allting som kommer när man ska trycka vinyl eller CD liksom. Så att jag överlämnade det till dem, så de fick göra det. Så att det var lite så här special grej liksom, Chuck Enemies och Can You Imagine. Ja, premiär på A-sidan och massor på B-sidan. Ja, precis, ja. Det, ja. Har Masse fått den här eller? Nej, det har han inte. Jag har ingen kontakt med Masse idag. Men efter det så kommer ju, ja, då kommer ju albumet där den här låten är med då. Ja. The Cardinal Sin. Ja, precis. Som skulle funnits ute på vinyl i detta nu. Ja, precis. Men det var nog ganska speciellt som hände med den vinylen. Ja, det var det. Har varit ganska högt tryck på det tryckeriet i Tjeckien som vi använde oss av. Så allt var klart med vinylen. Jag fick testpressarna, allt lät klockrent. Men fick hem vinylen då, i tryckt format. Men, och började skicka ut beställningar. Gick ut ganska många. Sen så började folk höra av sig och säga att du, jag tror att jag har fått testpressen och det är något fel på testpressen. För på B-sidan så, eller på A-sidan så är det dina låtar, men på B-sidan så är det klassisk musik. Så det var ju lite drygt. Men enligt tryckeriet då, så har de haft väldigt mycket att göra. Och det är någon tjommer som har tryckt in fel serienummer och tryckt klassisk musik på B-sidan. Så det är lite drygt. Så nu har jag 250 vinyler ungefär i studion i Borlänge som jag måste slänga. När det här avsnittet sänds så kommer den här vinylen finnas ute. Då finns den ute, absolut. Så den kommer alldeles strax. Men det blir ingen CD då den här gången, utan det är bara strictly vinyl. Vi får se. Alltså det är ju, jag menar, finns ju några som är griniga över att inte den finns på CD, men jag kan inte trycka upp 100 CDs liksom, det går ju inte. Det är, så är det ju bara, utan om man säljer 10, men man kanske säljer 1000 vinyler liksom, så att det är, ja. Vinyl säljer bättre än CD. Ja, om vi då ska ta liksom i de samarbetena du har på den här plattan då. Ja. Då har du ju också, ja, vi har ju Didi Premier som jag nämnt här då. Men också Sabina Dodumba. Som gjorde ett fantastiskt framträdande på den här tribute-konserten till Latin Kings här för ett tag sedan. Okej, okay, ja det missade jag totalt. Som kanske främst har gjort sig känt som sångerska, men hon rappar ju på din platta. Precis. Ja, exakt. Jag skrev en vers där som hon rappade i. Hon är ett underbarn. Hon kommer bli någonting väldigt, hon är någonting redan idag, något väldigt stort. Men ja, alltså hennes röst och den proffsigheten hon har när vi jobbar i studion var liksom, hon är med på flera låtar, hon lägger kör på Blue Skies på skivan och är med på Still. Och nu är hon med på någon mer låt. Men ja. Du skrev alltså versen åt henne, så är det? Absolut, ja, precis. Så hon skrev inte egna bars? Eller? Nej, alltså det var någonting vi kom på liksom. Det vore kul att ha henne. Jo, men hon låter ju som Lauryn Hill. Speciellt när hon rappar då, så tänkte jag, fan, det vore jävligt kul. Hon säger Lauryn Hill i versen, eller jag skrev det liksom, så att det var mer en kul grej och sådär. Och hon tyckte att det var roligt. Och hon satte på en tagning liksom. Mm. En grym tjej och hoppas hon kommer väldigt långt. Mm, hur connectade ni då? Hur kommer det sig att ni samarbetar? Jag såg henne på tv och hörde hennes pipa liksom. Och så tog jag kontakt med henne och hon ville samarbeta. Hon gillar boom bap, ja, old school soundet egentligen då. Så hon sa väl liksom att det var jävligt kul att samarbeta. Så vi spelade in albumet i en studio i Gävle. I en stor studio där då. Så hon kom upp dit och så spelade vi in. Men hon är ju då den enda liksom svenska gästen på plattan. Ja. Annars så är det ju Evidence of Rock Our Science från Dead Little Peoples. Men också gamla Blackstar-legenden Talib Kweli med. Ja, hur gick det samarbetet till då? Vi gjorde ju en turné tillsammans i Skandinavien. Och vi hade väl snackat lite tidigare. Så där. Lika där jag träffade flyktigt sådär, var det förband till honom i Finland 2008 tror jag var, men då var det en helt annan produktion. Då hade han folk som soundcheckade åt honom och liksom hade ett helt entourage med sig. Idag så åker han, är det han och DJ liksom. Då kan man prata med honom på ett helt annat sätt. Och så jag vill snacka med honom lite sådär och
fråga lite blygsamt sådär, om man skulle kunna tänka sig göra en låt då, sådär. Och han ville göra det. Så efter den turnén så vi körde ju live tillsammans och hade en skiss på en låt. Och den körde vi live tillsammans på Nalen 2012 tror jag var. Och sen efter det så han spelade in i Brooklyn. Och den heter ju Brooklyn Brawl. Och den kanske är lite skumt att nämna, alltså en svensk rappare döper en låt till Brooklyn Brawl. Men när jag var i New York, eller jag och Logophobia var i New York och spelade in med Primo, så var vi runt i andra musiker också, producenter liksom, så inte som Didi Premier då, utan mer som, ja men inspireras ett tag. Så var vi i Brooklyn, i Williamsburg. Och nej, vi var Fulton var vi. Och gjorde det beatet. Och det döpte vi till Brooklyn Brawl. Så vi skickade till, eller jag skickade till Talib Kweli. Och han börjar versen Brooklyn Brawl, någonting sånt där. Och det lät sig alla fett liksom. Annars skulle det heta Bow Lounge Brawl. Jag tyckte inte det hade samma klang. Sen så skickade vi iväg det till ett par DJs i Tyskland. Som kattade in. Vi sa, kan jag lägga de här katsen liksom. Och sen så la de in något annat. Nas säger, Brooklyn Queens is living fat. Och det var helt liksom taget ur, det har liksom ingenting med låten att göra. Och gick jävligt fort, så att det skulle vara på mastering direkt och ja, det ramlade genom fingrarna liksom sådär. Men då liksom om du jämför med de tidigare släppen då, Garbage Pail Kid och ja. Crossing the Bridge, är det här då liksom kronan på verket, den här tredje skivan då? Absolut, det tycker jag, definitivt. Jag är väldigt stolt över Cardinal Sin och jag är mer personlig på många plan sådär och... Nej, men definitivt, alltså det är ju det jag är mest nöjd med och välproducerad liksom. Det är ju inte bara rena samplingar, utan det är ju livemusiker liksom. En basist på varje låt, förutom Shaken and Mace då, och piano och körsånger, eller kör från Sabina Dumbar. Och det är mer producerat liksom, in i detaljer istället för en loop och sen så är låten klar liksom. 3-16, så att den är en milstolpe, definitivt. Så nu när den är ute, då vad tänker du då? Liksom? Vad är nästa steg i Prop Dylans karriär, ja, 2015 till exempel? Jag har fått intressenter i USA som vill signa mig. Och utan att säga för mycket, jag tänker väl över det liksom, sådär, och vet väl inte riktigt vad jag ska göra med det erbjudandet. Alltså. Men det kan vara riktigt bra och det kan vara... Jag har ju inte varit signad tidigare. Eller jag har paperback då. Men aldrig på något storbolag sådär. Jag var signad i Tyskland, vilket var vedervärdigt. Någon helt omusikalisk människa som inte kunde någonting om musik, som sa åt mig vad jag skulle göra. Sen så lyckas jag ta mig ur det kontraktet med advokat och sådär. Och fick hjälp med det, så att det löste sig. Men det var ganska mycket problem med det. Så att just den biten med att signa kontrakt känns väldigt långt borta för mig liksom, när jag vet att det går att göra saker och ting själv, finansiera, släppa och sådär. Men det är ett jobb, alltså ett hästjobb, som jag kanske inte vill ta vid igen med ny platta, utan det kanske blir jäkligt skönt att överlämna det till någon annan liksom, och distribuera ut plattor och sådär. Du har fortfarande en hunger att spotta bars? Definitivt, den försvinner nog aldrig tror jag. Det är ett svårare klimat idag än vad det har varit tidigare med Garbage Pail Kid liksom och Crossing the Bridge. Det finns så mycket rappare. Alla är rappare, alla är kritiker, alla är haters. På ett helt annat plan än vad det var förut liksom. Det är så enkelt att göra och det kommer nya generationer och sådär. Så då, man måste hitta sin marknad. Jag hittar min marknad och då gäller det att försöka expandera på ett helt annat sätt liksom. Eller försöka hitta nya lyssnare. Och då, tyvärr är det ju så att allting går ju i cykler och allting går i trender. Så ska man vara riktigt ärlig så skulle det skulle säkert gå mycket bättre om jag följde trender. Jag är en fin smakare. Jag gillar att göra saker bra liksom. Det jag tycker om. Jag skulle aldrig kunna ställa mig och göra något halvdant bara för att tjäna pengar liksom. Så det kommer inga autotunes och trap beats och sånt där framöver för Prop Dylan? Det vet man aldrig. Men i alla fall, om vi spolar liksom tillbaka bandet då, till 1983, den 30 maj. Du föds i Falun då, växer upp i Borlänge, hittar hiphopen kanske i mellanstadiet, högstadiet, i början av högstadiet, i form av Wu-Tang och kanske framförallt Method Man då, till att starta Thug Brothers då, tillsammans med Carl Norén. Ja. Till att sen liksom gå vidare med olika former av konstellationer, släppa demotapes, till att starta gruppen Raging Goblins då.
och få ut musik nationellt, kanske för första gången här då, till att liksom börja jobba med stora amerikanska artister under 00-talet, till att kanske få jobba med den största hiphop-producenten någonsin då, DJ Premier. Hur tänker du på din musikaliska karriär så, eller liksom ditt liv? Ja, alltså det tycker jag liksom, jag har ju betat av det jag har velat göra liksom. Och sen nu har jag väl mål framöver också liksom. Men det är väl lite andra mål sådär. Strävan har väl aldrig egentligen varit att fan, jag måste bli känd liksom. Jag måste verkligen vara känd. Jag måste stå i centrum. För jag är inte riktigt så som person liksom. Att jag vill inte stå i centrum. Jag vill inte göra några konstiga uttalanden bara för fame. Utan det som är genomgående för mitt tänkande, det är att jag vill stå på egna ben liksom, vad den gäller liksom. Jag vill inte, vad ska man säga, jag vill jobba för mig själv entreprenörmässigt och inte leva någon annans dröm. Så hur den är i framtiden, om jag jobbar med musik eller vad det nu är, så kommer jag förmodligen att vara egen företagare. Så har du något avslutande ord från en man som varit med då? Skriv aldrig på ett kontrakt. Aldrig, eller var noga med det kanske? Eller? Ja, jag vet inte vad det finns att tjäna på det. Det är någon annan som tjänar på det. Så se upp för kontrakt, ja, Pop Dylans råd. Ja. Stort tack för att du kom till Gatuslang. Tack för att jag blev inbjuden.